Jajamensan, hej alla glada! Hej på er, hej på er! Nu står vi här förväntansfulla inför det 14:e avsnittet och det är på förhand ett favoritavsnitt för oss. Jajamensan, nu ska det bli lite dansband. Och det som är nytt för det här programmet också, det är att vi klipper det live med en bildproducent i studion för att testa hur det kan bli i framtiden. Ja, så det ska bli lite intressant. Det som också är intressant är vår huvudsponsor. Yeah, KCA Media! Och det är ju då företaget som gör att de små företagen växer i sociala medier bland andra. Gör så här nu att ni går in på www.kcamedia.se. För nu vill inte jag snacka mer, nu vill jag att vi kör. Ja, det gör vi. Hej då! Hejsan alla glada och hjärtligt varmt välkomna ska ni allihopa känna er till program nummer 14 i våran intervjuserie Tombolan. Och idag är det lite extra kul faktiskt för att det är dansbandstema. Och varje gång jag hör en dansbandslåt och spritter i benen så här på mig, då blir jag så sugen på att dansa. Ja, och vet du vad som är så härligt? Jag känner exakt samma sak. Denna underbara tjej har på relativt kort tid tagit över hela dansbandstronen i Sverige. Ja, precis. Hon är ju ett naturligt superproffs oavsett om det gäller att turnera årets alla årstider. Eller att uppträda på Allsång på Skansen eller medverka dokumentär på SVT. Eller så syr hon sina egna scenkläder. Dessutom så är hon och hennes band Martinez högaktuella i och med att de har vunnit en Grammis. Okänd på den. I år, för årets dansband. Det är stort. Det är det. Ja. Det är en oerhört stor ära för oss att få säga hjärtligt varmt välkomna till en av Sveriges mest folkkära och respekterade dansbandssångerskor. Välkommen till Tombolan, säger vi till Sandra Estberg. Tack så mycket. Så himla fint att vara här. Ja, det är så himla gött. Vi har ju bubbelgum här också om du skulle vilja. Oj. Ja, det var ju rosa också. Ja, det får du det. Ja, men jag gärna det. Tack. Alltså vi är så himla glada att ha dig här. Jag är så glad att vara här. Vi har kämpat för att få hit. Nej, det har ni inte. Ja, i några månader i alla fall. Ja, då, vi skulle få det att pusslas ihop så att vi kunde ses. Ja. När allihopa kunde ses. Du är så himla hjärtligt varmt välkommen. Tack. Du bor ju på Åland nu. Ja, och det är det som har ställt till lite med covid och karantänsregler och sådana saker. Men nu när man har fått börja ta sprutor så börjar det ju bli lite lättare att resa igen. Ja, det var vår första internationella gäst. Ja, om man säger så. Och det är ju bra. Ja, det förstår jag. Vi har ju tänkt att vi ska ha en lättsam och god stund här idag. Ja. Och kanske att vi går lite på djupet också, om vi törs. Ja. Vi får pröva. Ja, du får säga till om det blir för djupa frågor. Ja, det är jag. Och vi har ju bullat upp också naturligtvis. Vad härligt. Vi har fått höra ett litet rykte om att om inte Sandra får någonting att stoppa i munnen. Och då pratar vi om mat alltså. Så blir hon väldigt irriterad. Så därför har vi... Ja. Ja. Polly, det är ju Martinez. Det är liksom våra dansbandsgodis. Ja, så det var safeat ganska bra. Men då har vi gjort väldigt toppenbra det. Ja. Men som sagt, känner varmt välkommen hit. Tack så mycket. Så här i början av våra intervjuer ja. Så brukar alltid våra gäster få göra en liten livskurva. Mm-hmm. Det är inte så svårt som det ser ut det här, Sandra. Det känns svårt det här. Då är det då lycklig, okej, sådär och ångest vi jobbar med. Oj då. Ja. Så vi ska alldeles snart starta med det. Men innan vi startar så ska jag passa på att säga till tittarna att Sandra föds den 10 februari 1981. Och hon växer upp i den lilla byn Dröxhult. Som ligger mellan Ulrika och Rimforsa. Utanför Linköping. Jajamän. Och hennes familj bestod av mamma Elisabeth, pappa Tony och systrarna Jessica och Louise.
Jag blev helt imponerad. Jajamensan. Det stämmer så bra. Ja. Och det är bara att rattla precis som du vill. Säg till om jag håller den fel så du... Nej, men jag tycker nog att jag börjar väldigt lyckligt här, va? Ja. Det är ju väldigt trevligt att komma till världen, ja, tänker jag. Ingen ångest i början. Nej, det var ju ingen ångest här. Jag var ett snällt barn som mamma också, så jag tror att jag var ganska lycklig då. Ja. Vad har vi här? 90, de är 10 år. Ja, gå i skolan tyckte jag väl var så där. Vi har kört nedåtgående här. Mm, ja. Sen kommer vi till 95 här. Det var ju ungefär då jag började högstadiet. Mm. Ja, men då var det så där faktiskt. Mm. Det var ganska tråkigt, jobbiga skolår. Mm. Det kommer faktiskt gå in lite. Ja, det var lite tråkigt. Men sen så här 2000 och där runt omkring så gick jag i gymnasiet. Och det var ju roligt. Jag tog ju studenten där. Mm. Men sen... 2004 bodde jag i Göteborg där någonstans. 2005 bodde jag i Göteborg. Ja, där var det ju ganska tråkigt en stund. I Göteborg, ja. Nej, inte i Göteborg, men mitt humör först. Var nog... Ja. Det var lite... Mm, mm. Ja, det var, vi är nog faktiskt nere här nu då. Och nu där nere ja. På Östersund. Ja. Och så där då i alla fall. Men jag flyttade ju därifrån där någonstans. Ja, så då har det varit lite bättre igen. Ja, det förstår jag. Sen tycker jag nog att vi är här uppe någonstans. Här börjar jag ju med dansband här, så det... Aha. Ja, men ungefär så där. Det var väl jättefin. Ja, det blev det. Kurva. Ja, faktiskt. Och det var faktiskt så himla bra pratat också. Exakt lagom, Sandra, tycker jag. Ja, jajamensan. Ja. Det var suveränt. Ja. Där har ni Sandra Esbergs livskurva, alla tittare. Det kanske vi borde sälja, för den är så vacker. Det tror jag. Ja, vi avslutade där med 2020. Det var ju ett riktigt dåligt år för oss i underhållningsbranschen. Ja, jag kanske borde ritat ner sådär då egentligen, men jag tycker ändå att man måste gilla läget och göra det bästa av situationen. Ja. Och det har varit samma för alla på något sätt. Alla har haft det jobbigt och svårt. Som jag ändå har hållit mig ganska försökt att se positivt. Mm. Gilla läget. Ja, och du har fått göra lite andra saker då. Ja. Det är min, och bara stå på scen. Prövat på lite andra branscher som man inte har jobbat med tidigare. Jag har ju prövat på ganska mycket yrken, tänkte jag säga, genom åren, men... Restaurangbranschen har jag ju inte direkt gjort så mycket innan. Jag har varit sjungande servitris en gång i tiden i och för sig. Det är väl det närmaste. Men nu är det ju restaurangbransch och omvårdnads... Ja, jag är personlig assistent eller så. Jobbar på ett vårdföretag också. Okej, okej. Vad gör du annars på dagarna? Nej, men det finns inga andra dagar. Nej, det är allt jag gör. Jobbar jag inte på restaurang så är jag, jobbar jag med människor. Mm. Eller så... Jag har varit i Sverige och gjort lite, ja, men lite livespelningar och så har vi haft med Martinez. Men du jobbar nästan jämt alltså. Ja, ja, ja. Oh, ja. Hinner du med att träna någonting? Nej. Nej. Varför ska man göra det? Det är inte ett intresse jag har. Nej, men jag går ju ungefär en mil på jobbet varje dag. Ja, men det är inte illa. Nej. Behöver man inte träna. Nej. Om man gått sina steg så är det ganska... Det ska du också försöka förstå. Så ja, men jag cyklar som en galning nu för att komma fram. Ja, ja, men det där, vi ska ha ett inslag som heter tombola nu. Vi ska dra in en tung tombola. Då måste man ha lite armkraft. Vi får testa hur det går. Ja, men det här är ju gamla... Finns det några krut i de här murtlarna där? Jag är från landet, vet ni. Vi testar. Kom lite vignett på den också. Ja, ja då! Och hela studion säger snart... Hej! Nej, inte än. Nu kommer det här. Nu! Hej! Ja, dålig tajming det här. Jajamensan, Sandra. I den där underbara tombolan så ligger ett antal bilder på personer. Ja, det är mycket spännande. Som du på ett eller annat sätt har en relation till. Okay. Din uppgift blir nu att ta en bild i taget och prata om personen på bilden i 2 minuter ungefär. Ja, om person... Varje bild i 2 minuter? Jajamensan! Oh. Det här är lite av gästernas favoritinslag. Är det så? Alltså, det var spännande. Du kan ta en klunk vatten där för kattet. Ja då. Och sen kan du gärna göra som på 50. Ja, men det gör vi. Jajamensan. Det här är dansbanden eller exakt ut i folkparken och så. Ja, men visst, det hör ju till. Ja. Nu är vi klar. Det här är spännande. Så kommer Sandra att ta sig om och säga nej, men jag har ingen relation alls till den här personen. Så det här har vi gjort en research. Så kan det ju vara. Ja, det vet vi inte. Spännande. Ska vi börja här nu då? Ja, vi kör på. Ja, gud vad spännande. Vem har vi där då? Här har vi ju dansbandskungen himself. Ja. Kasper Arnebrink. Ja.
Och jag blev väl bekant med honom via TV-rutan 1993. Okay. När jag var 12 år gammal. Ja. Hello! Exakt. Ja. Och man tyckte den låten var så otroligt bra. Så man har ju följt Arvingarna lite ända sedan dess. Och så började jag med dansband själv. Och sen så gör man spelningar tillsammans med det här bandet. Jättekul att få de där man har sett på TV. Att helt plötsligt så står man och pratar med dem och är kollegor. Ja. Det är ganska häftig känsla. Ja. Goa göteborgare. Lika god i utanför som han är i rutan naturligtvis. Ja, absolut. Det var ju absolut. Det är goa gubbar allihopa i Arvingarna. Mm. De är från Göteborg. Mm. Så att de är... Nej, men det är alltid trevligt att träffa dem. Och stämsång också. Han är väldigt ute på att sjunga, eller? De är otroligt duktiga allihopa på att sjunga. Mm. Som är otroligt musikaliska och duktiga. Är han lead singer i bandet? Ja, det skulle man ju säga. Han är någon slags frontfigur, även om de andra sjunger också. Sjunger lead också. Mm. Så Kasper. Nu kör han på Bingolotto. Ja, det gör han. Ja. Absolut. Och det klarar han ju med bravur. Han är ju jätteduktig. Man skulle kunna sätta in honom i vilket sammanhang som helst och han skulle fixa det. Han är ju såhär mångkonstnär verkligen. Ja. Tusenkonstnär. Så, ja. Man vet inte, han kanske sitter här någon gång sen. Exakt. Nej, och sen är jag också, jag måste säga att jag är otroligt imponerad av hans sång också. För att han sjunger ju inte bara dansband som man tänker att dansband ska låta. Utan han sjunger ju riktig rock också. Rock, de kör ju ofta ski och sådana grejer också. Mm. Och han kan verkligen plocka fram en så här riktig hårdrocksröst och tar i jättemycket. Och kommer man inte upp, då tar man i ännu mer så man kommer upp. En jättehäftig röst han har. Bra, vad duktig. Titta, bästa gästen som har hållit tiden så här bra. 2 minuter och 5 sekunder. Det är tv-mässigt. Ja, tack så hemskt mycket. Tack. Vill du ta en till? Ja, men det gör vi. Det är så himla roligt. Jättegärna. Ja. Får vi se vem som... Det här är ju jättespännande. Ja, det. Är det någon annan i Arvingarna nu kanske? Vi plockar fram Lasseman här eller någon kanske? Vilken otrolig fantasi. Åh! Den här vackra här. Vacker, ja. Min mamma, vill jag bara kort säga, hon var otroligt förälskad i den här mannen. Hon hade alltså honom tapetserad nästan i sovrummet. Undrar varför. Nej, men... Christer Sjögren. Det här är väl en... Jag sa ju att Kasper var dansbandskung, men det här är väl en riktig dansbandskung. Ja. Han hade ju till och med ett eget flygplan, Vikingarna, som de körde omkring i. Det var tider. Det är inte riktigt så nu för tiden med svenska dansband, utan man ligger på vägarna i sin buss. Ja. Har du träffat Christer Sjögren i några sammanhang? Ja, det har jag gjort. Och jag tror att det har varit i Malung. Jag försöker tänka nu, för jag vet att jag har träffat honom. Man är ju runt på så många ställen. Eller så var det i Norge. Så spelade vi ju där i och för sig. Och då spelade Vikingarna också. De återuppstod. Det här är också så här, jag är ju uppvuxen med Svensktoppen, så man har ju alltid hört Christer Sjögren. Och det tar ju 2 sekunder så hör man att det är hans röst. Han är ju fantastisk, karaktäristisk röst att man hör direkt. Så att man kan ju alla de här låtarna. Och det är en av de vanligaste frågorna jag får också från människor som kanske inte är i dansbandsbranschen. Man säger att man jobbar som dansbandssångerska sen. Aha, kör ni den här Blue Hawaii, vårt eget Blue Hawaii, säger folk då. Ja. Det är liksom den vanligaste referensen. Ja, exakt så. Så att honom pratar man ju om ganska mycket med andra människor. Just för att folk tror att man kör Blue Hawaii, den låten liksom. Och Christer har ju också ett rykte om som var väldigt, väldigt trevlig. Ja. Ödmjuk. Alltså det tror jag verkligen att han är. Jag har ju som sagt, jag har inte pratat så mycket med honom så jag känner att jag vet. Nej. Men det räcker. Fantastisk. Ja, men alltså, det är succé. Gäst, måste jag säga. Vad fort tiden går. Ja, vi ser det. Man har roligt, så mal man på bara. Kan vi ta en sista tredje? Jo, absolut. Jättegärna. Det var roligt. Det här var ju superkul. Ja, jag vill titta vilka det är på allihopa. Vet ja, det kan du få göra. Det är det som man vill. Ja, det är det man vill. Vem har vi här? Det är faktiskt en gäst, han tog alla för han tyckte det var så roligt. Ja, det är ju faktiskt superkul här. Det är rätt många kvar där. Oj! Nej, men Sven-Erik Magnusson. Mm. Eh,
Du har lyssnat mycket på Sven-Ingvars när du var barn. Ja. Mm. Det här är ju husvagnssemestrar. Att lyssna på det i bilen när man åker iväg upp till Norrland. Som vi gjorde i familjen. Pappa gillar Sven-Ingvars. Eller han gillar väl dansband överlag. Eller musik överlag ska vi säga. Men det var mycket dansband hemma. Och Sven-Ingvars en hel del. Mm. Så många av de här låtarna kan man ju. Ja, de har många hits. Otroligt många. Ja. Väldigt, väldigt många. Och han hade väl också en röst, vad jag förstått, som liksom kunde skifta så här i karaktär när han sjöng. Ja, men absolut. Han är ju bättre och bättre. Från det slutet. Ja, alltså en fantastisk musikant på alla sätt och vis. Mm, he's up on the... Precis. Ja. Men det är också väldigt fint att hans band lever vidare. Ja. Det är hans son, så det är väldigt fint. Står det så? Ja. Ja, det stämmer. De kör fortfarande. Ja. Och de kommer väl att köra resten av livet. Ja, och det är otroligt fint, tycker jag. Och vi sjöng ju en låt på Allsång på Skansen. Sommar i Sverige. Så det är en sommar. Exakt. Ja, ja, men bra. Och sen har jag även, vet jag, uppträtt med Jag ringer på fredag. Den också. Det gillar ju du. Du spritter lite i dina ben. Det kan du erkänna. Hur fasen? På Guldklavergalan, vet jag. Det var i Malung något år. Den har jag kanske inte sjungit sådär för publik. Den har nog bara sjungit hemma, tror jag. Ja. Men vilken otrolig låtskatt. Ja. Och fantastisk människa. Känns det som att han var. Jag har som sagt inte träffat honom, så jag vet. Men det känns det man har sett och hört. Och ja, gjort ett stort avtryck i dansbands Sverige. Jajamensan. Härliga slutord, Sandra. Ja, men... ja, fantastiskt. Ja. Det är bra. Det har ordning och reda på tiden. Ja. Tack så hemskt mycket. Ja, Sandra, det här var riktigt illa bra. Alltså, tack. Proffs. Ja. Det var riktigt proffs. Och nu ska vi se om vi har en proffs som fixar bort den här tombolan så här. Om jag knäpper med så kommer den här snart att... Jag hörde på liksom att lära mig att trolla lite grann. Nu kommer den. Ja, titta! Ja, men ingenstans! Ja. Du ser helt förvånad ut. Och Sandra, vi tar en skål på det här. Ja, men, det gör vi verkligen. Gör vi skål, vad härligt. Det gör vi. Skål på dig också. Det. Vad var det som hände? Ja. Jo, Sandra, du var ju inne lite granna på din uppväxt när du gjorde din härliga livskurva för en liten stund sedan. Och jag älskar ju att prata om barndomen och uppväxten. Hur skulle Sandra själv beskriva sin uppväxt? Ja, att jag haft en väldigt fin uppväxt. Sån där riktig Svensson uppväxt, uppvuxen ute på landet med djur, med hästar och hundar och katter och hela familjen som sagt åker på husvagnssemester. Och... ja, vad jobbar dina föräldrar med? Min pappa hade en egen verkstad, bilverkstad. Aha. Som han öppnade samma år som jag föddes. Mm. Okej, 1981. Ja. Ja, och det jobbade han med ända tills han dog 2013. Mm. Så att ända till dess så hade han den bilmacken och jobbade själv. Egenföretagare. Mm. Har du ärvt den händiga sidan av pappa? Kan du laga bilar också? Alltså jag bytte någon bromsok på förra bilen jag hade någon gång. Sådär, med lite assistans och en spindelled också. Mm. Mm. Men det är ju roligt, men sen samtidigt blir det så här, är det någon som kan så är det ju så himla lätt att bara, så, nu får du laga bilen så där. Så att man har blivit lite bekväm så, men det är också väldigt kul när man så här, hur svårt kan det vara att laga en bil? Mm. Om man plockar isär det i en ordning och så sätter man dit i samma igen, så borde det ju funka. Ja. Men nu är det ju modernare bilar, man måste ha dator och så, så det är inte riktigt samma sak längre. Jag tror det är mycket tålamod att laga en bil. Och för att det går inte fort inte, utan man måste vänta olika steg för att få det att funka. Såklart, så är det ju, absolut. Men det är det där med tålamod kanske som jag inte har riktigt alltid. Nej, okej. Nej, inte om det är småpill och sådär. Nej, det är nog lite svårt. Men han var väldigt uppfinningsrik, han höll på att bygga om massa saker. Och, ja, men han var riktigt uppfinna Jocke, min pappa. Och den lilla kreativa sidan tror jag man har fått med mig lite av sådär. Man vill hitta lösningar på någonting, att... hur gör vi nu? Jag skulle vilja ha en skohylla fast jag har ingen plats för den. Nej. Ja, så löser man det på något sätt till exempel. Mm. Ja. Och du har två syror också. Ja, det har jag. Ja, absolut. Hur är du i ordningen? Jag är mitt emellan. Jag är mellanbarn. Jag är mellanbarn. Aha. Ja, visst. Så jag har aldrig varit störst och duktigast. Och jag har aldrig varit minst och söt och liten. Jag har aldrig varit. Utan jag har varit mitt emellan där. Mm. Ja. Och jag tror också att det kanske har med mitt yrke att göra idag. Att det har präglat mig på det. Att
Hallå, här är jag. Jag vill synas och höras. Och idag står jag på scenen. Det kan ha något samband med det hela att göra. Jag vet inte. Ja, men... som gör att man, ja, exakt. Som flyter lite samman hur man har jobbat. Ja, intressant. Ja. Och mamma då, vad jobbar hon som? Mamma jobbar med lite allt möjligt. Herregud, hon har ju jobbat som undersköterska och på förlossningen och på post och på bank och på... Ja, senaste nu innan hon slutade jobba så jobbar hon på ett... en industri. Ja. Som heter Rimaster i Ringforsa där. Mm. Ja, när man har läst på om dig, då inser man att din uppväxt och min uppväxt är väldigt lika. Är det så? Ja, det är exceptionellt. Precis som att ni åkte ut med husvagn. Ja. Det gjorde han också. Växte upp på landet. Så jag känner dig, jag tycker det är trevligt att prata med någon som är igenkänningsfaktor och sådär. Ja, just det. Någonting annat som är trevligt att prata om är skolan. Ja. Och i låg- och mellanstadiet gick ju du i Lilla Ulrika. Ja. Men sen då flyttade du till Linköping, till Malmslätt. Ja. Och gick Kärnaskolan. Precis. Och där var det inte lika kul. Nej, det var inte lika kul. Nej, vill du berätta om vad som hände där egentligen? Ja, alltså... Då måste man ju förstå först att det bodde ungefär 200 personer i Ulrika. Ja. Och att i hela skolan då lekis till sexan var vi 40 elever som gick. Mm. Så vi var 7 stycken i min klass. Vi var ganska många ändå. Och så ska... jo, men i en del klasser var man bara 3-4 stycken. Ja. Men vi var 7 stycken. Och så då, när man har gått ur sexan och ska börja sjuan så slussades vi lantisar då, vi 7 stycken, ihop med 23 andra människor som har gått, som känner varann innan och utan. Och så kommer vi där och är lantisar och ska slussas in i den här klassen och komma överens med alla. Och vi blev väl ganska hårt och åtsatta redan från början där, att vi var lantisar, hur många kossor har du då? Och sådär, liksom att det var mycket den jargongen. Men sen var det ju... några tjejer, eller en tjej framför allt, men hon hade ju ett litet gäng med sig bakom som exakt så som inte var schyssta. De var inte där liksom, utan skulle trycka ner oss och det var inte så roligt. Nej. Det var inte alls kul. Nej. Så det var jättetråkigt att gå i 7:an, 8:an, sen i 9:an. Så var det under den tiden att det fanns liksom funderingar på att till och med byta skola? Ja, absolut. Ja. Jag pratade med mamma om det hemma. Och det var ju lite så också, den här tjejen då, hon höll ju på med lite ögonkänneri. Så att när vi pratade med lärarna om det så sa de att nej, det kan vi inte tro om henne, för sån är inte hon. Mm. Så att det var liksom, man fick inget gehör från lärare på skolan heller riktigt. Och det kan man känna idag när man har själv jobbat som lärare, att man måste ta sådana saker på allvar. Mm. Visst är det spännande att man oftast så flyttar man på de som är utsatta. Det är det som för är... de som gör grejen. Man flyttar på offren om man ska säga, och inte roten till problemet. Det är det som är så märkligt. Det är tråkigt att det är så. Vilka var dina bästa ämnen då i skolan? Var det musik? Det var musik redan då. Ja, absolut. Vilken fråga. Ja, men musik och slöjd gillade jag såklart. Idrott, matte har jag också alltid tyckt var roligt. I högstadiet hade det mycket med vilka lärare man hade. Vilket ämne som helst kunde ju bli roligt om man hade en bra lärare. Ja. Så. Idrott nu, har du pysslat med några sporter förresten? Ja, men jag höll ju på lite med gymnastik när jag var yngre. Aha. Och sen har man ju simning, simmar jag ganska mycket. Mm. Ja, ja. Okay. Så det gillar jag. Men sen... Ja, lite dans har vi testat på också, såklart. Ja. Ingen supertalang där kanske, men... Ja, nu ska vi... Jag tror att du har talanger i olika saker. Det är samma sak med Mattias som ofta säger att du inte har någon talang till att dansa. Ja, men det där ska vi komma in på sen, lite närmare på att man måste våga. Men det tror vi inte på. Det är så här, nu ska vi verkligen grotta ner oss i din karriär. Ja. Du har haft en framgångsrik karriär. Men alla karriärer, Sandra, har ju en början. Ja. Och du har ju nästan varit inne lite grann på att ofta så åkte din familj på lite husvagnssemester och ni var på
lite olika andra saker runt vintersport och sådana saker. Yeah. Och då spelades det ju dansband, kassettbanden in i radio och körde helt och hållet med Sven-Ingvars och Vikingarna och Ingvar Nordströms och allt. Ja, visst. Så du är liksom uppväxt, modersmjölken har du fått dansbandsmusiken. Ja, det har jag fått, mer eller mindre. Ja, absolut. Du följde även med dina föräldrar om de skulle gå på buggkurs. Mm. De är i Ulrika Jumpasals anordnades buggkurs för alla vuxna. Ja, och mammor och pappa. Med jag tänker på Ulrika i övrigt. Men jag kan inte se någon gigantisk arena. Nej, då kan du tänka dig förhållande till hur litet Ulrika är så är Jumpasal inte stor här. Nej. Du var med på ett hörn i alla fall och lärde dig. Ja, men vi följde ju med och satt i ribbstolarna där uppe och klängde omkring och satt och tittade på vad de gjorde där nere. Och sen så jag och lilla syster, vi testar ju lite själva där. Aha. Så hon är jag ganska duktiga på att bugga tillsammans, tycker jag. Liksom. Sitter du kunskaperna i fortfarande? Ja, det gör de lite grann. Men det är ju det där att jag förde ju då, så jag var ju kille. Så jag vill ju fortfarande när jag dansar med någon gärna bestämma att nu ska du snurra. Det kan bli lite krockar idag när man dansar med en man då. Jaha, så man måste ha någon som för det där själva? Ja. Ja, så är det faktiskt. Och det gör jag gärna. Ungefär som den här intervjun. Ja, så är det som fördel. Framåt mot annars. Ja, men dansbandsmusiken har ju gått som en röd tråd genom hela din barndom. Mm. Men det är väl inte förrän du går på musikgymnasiet och börjar liksom lyssna mycket på Charlotte Perrelli som då spelar i V6. Ja. Så själva tanken slog dig att man kanske kan jobba som dansbandssångerska i framtiden. Var det så? Ja, men precis. Jag vet, jag pratar med folk på musikhögskolan, alltså att man pratar efteråt att vet jag att du sa att att du skulle kunna tänka dig att liksom köra som Charlotte Perrelli, att det skulle vara roligt med dansband. Vet jag att du sa det liksom? Ja, för jag också förstod det någonstans att det är en hård skola liksom, att det är mycket livespelningar och många timmar på scenen och man får en mellansrutin av det och sådär. Mm. Och det där med hårt arbete har jag aldrig varit rädd för, så det har lockat mig på något sätt. Att gud vad man kan lära sig saker liksom. Så. Sen bara råkade det ju bli så. Ja, för efter musikgymnasiet så studerar du 2 år i Motala innan du tar ditt pick och pack och åker till Göteborg för att studera på musikhögskolan. Ja, exakt. Och några år senare så tar du examen och utbildar musiklärare och textillärare. Vilken kombination! Ja, men ska man vara lärare så måste man vara i ämnen som är roliga, tänker jag. Men är musik verkligen kul att lära ut? Jag tänkte, det måste vara jättejobbigt. Det är fantastiskt roligt att lära ut. Inte i för stora grupper kanske? Nej. Nej. Det är som att vår musiklärare får slita. Jo, men det är ju det. Alla har ju förhållande och relationer. Så man minns lärare, man minns de som var bra. Och man minns de där som var så tråkiga. Mm. Och någonstans så vill man ju vara den där inspirerande läraren som öppnar ögonen på elever som att alltså, kan musik vara så här? Gud vad härligt. Att, vad mycket saker jag får lära mig och inte bara idag ska vi sjunga. Eller idag, alltså så. Att vara den där inspirerande läraren, det är det som är. Och så när poletterna trillar ner hos eleverna och de förstår och lär sig saker. Det är så otroligt roligt att se. Det är magiskt. Ja, det är det verkligen. Och i samband med det här också så börjar du spela lite i deltidsbandet Nova. Ja. Vad var det för band? Ja, men det var ett deltidsband. Spelade på helger mycket, veckoslut. Vad var det för typ av musik? Var det dansband? Ja, det var dansband, men det var modernare dansband skulle man kunna säga. Så vi körde ju liksom radiohits också egentligen, men man skulle kunna dansa. Och det kanske attraherade en lite yngre publik då. Var ni nog bra? Mm, om vi var bra. Eller var det Casanova? Nej. Exakt. Ja, du bor en stoppare i det. Ja, verkligen. Vi spelade någon gång med Casanovas då. Så det var ju lite roligt att det var Nova och de Casanova. Faktiskt. Men det var ganska jobbig period för att jag bodde i Linköping. Bandet utgick från Örebro. Ja. Eller Nora egentligen. Så det var ju 16 mil enkel väg dit. Jag jobbade i Motala som lärare. Och jag vet så här, jag var aldrig ledig. Nej. För jag jobbade i veckorna som lärare. Och så på helgerna spelade jag. Och jag vet någon söndagkväll så spelade vi. Och jag körde hem där på natten. Jag var så trött så jag var tvungen att vila och sova en stund i Kjellmo.
mitt ute i skogen. Och så kommer jag till den här korsningen där det är liksom Linköping vänster, Motala höger. Och det är tre, fyra timmar kvar till jag ska börja jobba. Ska jag åka hem eller ska jag åka till skolan och ställa mig och sova i bilen där? Ja. Liksom? Det var inget lyxliv direkt. Nej. Nej. Så att, men, och nu när jag tänker på det, hur orkade jag sitta och köra 16 mil dit och 16 mil hem efter spelningar varje gång vi hade spelning. Det var kämpigt. Ja, inneboende drivkraft. Exakt, men jag tyckte någonting. Det var så otroligt roligt. Men nu när jag tänker tillbaka på det så förstår jag inte hur jag orkade. Men det var så otroligt roligt. Och efter en tid så hör Danne Strandberg av sig. Ja. Och behöver en vikarie i bandet Martinez. Exakt. Och det tackar du ja till. Facebook var ju uppfunnet då. Ja. Och alla känner ju alla lite grann så varann i dansbandsbranschen. Man har setts eller spelat ihop på båtar eller sådär. Ja. Och så frågar han, skulle du kunna tänka dig att vicka? Ja, vilket datum gäller det? Så jag, gud vad roligt att spela med ett band som spelar på heltid. Åh, vilket datum gäller det? Nej, men det är ett mamma-vikariat. Jaha, okej. Okay. Ja, jag trodde det bara gällde en spelning då, men det var det ju inte. Mm. Så då hoppade jag på det. Och sen så blev jag ju kvar som ordinarie. Ja, 2012 pratar vi om alltså. Ja. Ja, det är, ja. Nu skulle man ju kunna säga så här, och resten är historia. Ja. Men det ska vi inte göra. Nu ska vi fortsätta och grotta oss om. Ner i hela din karriär. Ja. Premiärspelningen äger rum i Piteå. Ja, och det var ju ett par månader innan jag skulle börja. Just det. Var det midsommarafton som du helt enkelt körde på första gången? Det var den officiella, riktiga. Aha. Premiären. Ja, men skärtorsdagen då innan. Ja. Alltså ett par månader innan. Ja. Så ringde Danne till mig på morgonen och sa, hej, vad gör du idag? Ja, det är påsklov från skolan här, för då jobbar jag ju fortfarande på den här skolan. Mm. Ja, skulle du kunna komma till Piteå idag och vicka med oss, för vår sångerska har blivit sjuk? Ja, så att jag så började slå på datorn så här på tåg. Jag kan kolla om det går några tåg, sa jag. Han bara, nej, det hinner du inte. Det är uppe i Piteå. Jag hade ingen koll på... Jaha, är det så långt till Piteå? Han bara, jag har kollat och det finns en flygbiljett kvar och jag har bokat den till dig. Kan du ta den liksom? Jo, men jag hinner upp till Stockholm så jag kan flyga. Så vart jag hämtad på flygplatsen och kör ner till Piteå då. Och sen så var det bara soundchecka och sen så körde vi. Ja, men hur hann du lära dig alla låtar? Eller hade, ja, men vi hade ju någon månad innan bestämt att jag skulle börja då liksom längre fram. Så att, och från jag och mitt kontrollbehov. Mm. Från dag ett så satt jag och lyssnade på alla Martinez skivor som fanns liksom på Spotify och sådär. Ja, kontrollbehov har du, det skulle du säga. Det kan jag verkligen säga att jag har. Mm. Så till och från när jag jobbade, pendlade då i Motala och jobbade på skolan där, så satt jag på bussen varje dag och lyssnade på de här låtarna och skivorna. Mm. Så att jag kunde de flesta av Martinez låtarna redan. Så att vi löste kvällen. Ja, vilket driv. Imponerande driv. Och efter 4 år i Martinez där så gör det att du får guldklaven som årets sångerska. 2016! Ja! Det måste ju ha varit kvitto. Ja, verkligen. Otroligt roligt. Ja. Jag var ju nominerad redan 2014 då, men... Ja. Ja, det var nog Maria Persson kanske som vann ändå. Jag vet inte. Men blir man lite irriterad när man inte vinner? Det finns en tävlingsperson inom dig där. Så jag är nominerad till årets sångerska och så blir det någon annan. finns det en tävlingsinne i dig? Nej, men först blir man så otroligt glad för att få bli nominerad. Mm. Det är bara 3 som blir det. Och det blir man så jätteglad för. Mm. Och jag är så där att jag har... Alltså, ska man vara med... Man ska inte vara med i lagsport och tävla med mig, för jag tycker att det andra laget gör jättefina mål. Ja, typ så. Det är på alla. Nej, men jag är ju skittråkig på det sättet att jag inte har någon tävlingsinstinkt så. Nej. Eller bra om man vänder på det, ja, så skulle man kunna säga. Men de gånger jag har vunnit också så blir jag ju otroligt glad att jag vinner. Men jag blir inte jätteledsen om jag förlorar, så ska vi säga. Nej, för så är det. Med dig med frontkvinna i Martinez så har ju ni skördat stora framgångar. 2018 så vinner ni en guldklav för årets dansband. Ja. Och nu, håll i er där hemma, 2021... Grammis för årets dansband. Det är oerhört. En applåd. Vad är det som du såg i studion här? Bra! Ja, det är stort. Ja. Det är faktiskt oerhört stort. Ja, det är
Otroligt roligt för våran skiva är bubbelgum då. Ja, i massa. Ja. Jätteroligt. Det trodde vi inte heller. Och vi var ju ändå 5 band som var nominerade. Just det. Och Danne och jag åker ju dit och tycker att gud vad roligt att få representera Martinez på Grammyskalan här. Det här får man titta ordentligt om, för här hit hamnar man nog aldrig igen. Så, vad roligt. Ja. Och att, men det blir säkert Striplers eller Casanovas eller Barbados. Eller vilket annat band som helst, Lars Christer. Av de som är nominerade. Men det sista vi trodde ju var ju att vi skulle vinna. Så vi var helt chockade. Ni hade inte ens förberett något tacktal? Nej, ingenting. För det var så långt bort, det fanns inte ens så. Så att det var, vi är så otroligt glada för att... Och det är fortfarande lite svårt att ta in att man har vunnit en Grammis. Ja, det är oerhört stort. Alltså. Vi har en Grammisvinnare i studion. Ja. Ja. Det är du. Men om du skulle liksom inte vara så ödmjuk nu utan verkligen bara kliva fram. Varför vinner Martinez Grammisen för årets dansband? Vad har ni som band som gör att ni är de bästa i Sverige just nu? Nu får du tala ur skägget. Jag vill verkligen berätta. Ja, men det är svårt. Det är säkert många små saker. Vi har ju jobbat fram åt ett starkt profilerat håll sen jag började. Till exempel det här med mina prickiga klänningar. Mm. Det där bandet, det är hon med de prickiga klänningarna. Mm. Helt plötsligt har det blivit en grej att alla vet att det är hon. Och sen så står Martinez för trallvänlig och glad musik. Vi försöker att inte tumma på det här. Liksom. Alltså jag tror att man vet... Ja, en Martinez-låt. Ja, men det är en glad och trallig låt som är bra att dansa till. Liksom. Sen tror jag också att vi har ju en producent som är helt fantastisk. Henrik Setsson i Casanovas. Mm. Vårt skivbolag också, Atencia, är ju otroligt duktiga liksom, att promota. Försöka få fram, distribuera vår skiva. Att vi jobbar fram bra låtar. Att vi har ett så bra samarbete allihopa. Och sen har vi spelat otroligt mycket. Så vi möter ju en jättestor publik. Mm. Så att där befäster vi också någonstans vårat statement att vara... Alltså vårat dansband. Hur ska jag säga? Det är jättesvårt, men det är många saker liksom. Ja. Sen samtidigt så har vi ju... Vi försöker rikta oss också till en bred publik. Mm. För vi har ju en jättestor Martinez-låtskatt. Liksom. Mm. Många originallåtar. Mm. Men vi blandar upp dem också med covers från 50-60-talet och lite 90 också. För att de som aldrig har hört Martinez, det kan bli ganska tradigt att höra bara Martinez-låtar. Och sen då kommer det någon sån här going från 60-talet, någon sån låt liksom. Så man, ja, 60-talet inspirerar ju mycket. Den musiken är tidlös. Precis. Man kan köra mycket som helst. Ja, och sen vet jag inte. I år så var ju, vi var ju ändå bandet, var en kvinnlig sångerska. Det kan också spela in. Alltså att det sticker ut lite mer då när de väl lyssnar på skivor, när juryn gör det. Det kan vara såna saker också. Mm. Men vi har jobbat otroligt hårt. Det har vi också gjort. Och det är väl det man ska komma till och slå sig lite för bröstet. Du och alla bandmedlemmar, ni har jobbat stenhårt för att komma dit ni är idag. Ja, så är det. Jo, men det har vi faktiskt. Det har vi. Vi har inte varit hemma speciellt mycket, utan vi har varit på turné. Mest hela tiden. Ja. Mm. Vi är så glada för att du är med. Jajamän. En annan kul grej är att du fick uppträda 25 juli 2017 på Allsång på Skansen. Ja, det fick jag. Ja. Det är väl en bra grej. Alltså. Du fick ju väldigt bra kritik där. Det var ju hur bra som helst där. Ja, alltså det var ju verkligen en upplevelse. Mm. Sveriges största program. Liksom. Ja. Kommer du ihåg hur känslan ja, var? Ja, det gör jag. Tell oss more. Bara att få stå på den där scenen och repetera och träffa Sanna Nilsen, alltså programledare, och hela crewet runt Allsång på Skansen. Det är så otroligt professionellt och bra. Mm. Man behöver inte känna sig orolig en sekund, för att det finns någon som berättar, nu ska du snart upp där, eller nu ska du titta i den där kameran, nu ska du titta i den där, när man repar innan liksom. Att man blir så otroligt väl omhändertagen. Man förstår verkligen att det är en liten egen allsångsfamilj där, alla i bandet också, så otroligt duktiga och professionella. Det är verkligen toppklass från början till slut. Och så otroligt fin upplevelse att få stå där och veta att det här går ut
till väldigt, väldigt många tittare. Det gör det, ja. Kanske. Ja. Och publiken som är på plats också. Mm. Det är en sån himla värme och kärlek. Så det är ju en av sådär som man det kommer jag aldrig glömma. Nej. Att vara med. Och sen är det den nervositeten också. Ja. Och jag kan bli så nervös. Ja. Men då lyckades jag ändå hålla det lite någorlunda i schack. Att jag var så här taggat nervös istället. Att, gud vad kul det ska bli. Liksom. För vi var ju flera stycken. Vi var ju 5 stycken dansbandssångare, sångerskor. Mm. Så vi körde ju varsin liten snutt var. Så att det var också skönt att ha andra sångare och sångerskor. Jag hoppas att du får komma tillbaka till Allsång på Skansen. Ja, men det hoppas jag också. Så roligt det hade varit. Verkligen underligt. Vi får prata till Per Odelius som säkert tittar på det här programmet. Att, lite speciellt att Grammisvinnarna inte finns med på årets uppställning av Allsång på Skansen. Exakt! Där har vi missat någonting. Ja. För grabbarna i bandet vill också komma till Allsång. Jag menar det. Ja, exakt. En annan dröm som du har är att vara uppträda i Melodifestivalen. Ja, men... Ah! Det är väl nära nu, va? Vi kan väl hoppas det. Ja. Nej, men, skulle du ta med dig grabbarna eller skulle du vilja vara själv? Eller nej, inte själv. Det är då jag blir nervös. Ja. Jag vill ju vara med mina grabbar i bandet. Då känner jag mig lugn och trygg. Det är vi som är Martinez liksom. Så. Jo, men Melodifestivalen har alltid legat mig jättevarmt om hjärtat. 1983 så skaffade pappa en VHS-spelare. Och då, sen dess har vi spelat in varenda Melodifestival. Mm. Och sen har jag suttit hemma och kollat på det. Så jag är väldigt bra på Melodifestivals låtar på 80-talet. Jag kan nästan alla. Främling 1983, vad gäller du för mig? Men så har det gått lite så här si och så med dansband i Melodifestivalen. Jag tänkte det på Sannexist. Ja, nej. Inte bättre för Arvingarna i och för sig. Absolut. Ja, men bara, det hade ju också varit en rolig grej att få uppleva hur den grejen är. Ja, den bubblan. Ja, exakt, som alla pratar om. Mellobubblan. Mm. Men det måste väl på något sätt vara nära nu med vinsten i Grammis och nästa kommande år så är det väl någon där hemma som sitter och snickar ihop någonting här. Ja, vi vet inte. Vi får väl se. Vi får väl hoppas. Försöker få ut henne någonting här. Det här är exakt. Hon är medievan som håller på de här grejerna. Nej, men det vore väl jättekul. Ja. För att Mello, det sänds ju i SVT. Ja. Och i början av det här året så sändes ju dokumentären Dansbandstjejer. Ja. Mm. Och den har jag tittat på. Ja. Och om ni där hemma inte har kollat på den så gör ni det. Den finns fortfarande på SVT Play. Har du sett den? Jag har faktiskt inte sett den. Måste du göra. För en liten snutt har sett den. En ärlig och fin dokumentär om hur livet är, måste jag säga. Ja. Och det är väldigt många som tittar på SVT. Och då tänker jag så här... offentligheten, Sandra Esberg. Har du märkt att det är fler människor som känner igen dig på gatan än tidigare? I och med den här dokumentären och all publicitet ni har fått. Offentligheten, hur är det med det? Ja, jag vet inte riktigt om det är så eller inte. Men nu bor ju jag... Sen den där dokumentären kändes så bor jag på Åland. Mm. Och där är det ju 30 000 invånare. Mm. Och så jobbar jag på ett ganska centralt ställe. Så det händer ju varje dag att det är någon som kommer in och bara... Nu känner jag igen dig, jag såg det på tv i lördags. Ja. Det är väl du som sjunger, sådana saker får jag höra. Så att jag blir igenkänd där, men jag vet inte om det är för att det är så litet samhälle eller inte. För att tidningarna har ju också där skrivit om mig någon gång om att hon sångerskan jobbar på den här restaurangen. Ja. Liksom på. Ja. Så att, jag har märkt av det. Men hur ser du på det här med offentligheten då? Är det bara roligt, skulle du säga, att bli igenkänd de gångerna? Eller kan det till och med finnas stunder när det är jobbigt helt enkelt att vara det? Ja, ibland kan det vara jobbigt. När man har en dålig dag, när man inte känner att man är den där sociala människan. Alltså alla har. Alla har ju sämre dagar. Ja, fast vi får inte ha det riktigt. Nej. Men jag kan ju tycka ibland sådär, jag vet inom spelningar ibland när man var osminkad och gick i mjukiskläder och ringde hem. Så kommer det fram någon och bara, hallå, men är du sjuk? Nej, jag har inget smink. Vänta lite här nu i telefon. Nej, jag har inget smink på mig, men vi börjar inte spela för sån 3 timmar. Så jag pratar i telefon med mamma nu. Så att den grejen, det kan jag tycka att det är lite så här, låt mig få prata i fred. Osköna människor på det sättet. Ja. Det är ingen timing alls. Nej, och att jag ser sjuk ut för att jag inte hade smink på mig. För jag inte ser ut som jag brukar göra på scenen. Och folk är liksom, var är din prickiga klänning? Jo, men... Ja, var är den? Jag kan ju ta på mig den hela tiden. Ja, men det är lite ibland så...
En del tror att jag sover med den, tror jag. Ja. Ja, men nu har jag inte en prickig klänning idag. Nej, det har du inte, du är väldigt vacker ändå. Tack så mycket. Tack, det var fint. Och nu, katten, är du beredd nu? Nu dundrar vi, för nu... Nu är det dags. Nu är det dags. Nu ska vi verkligen snacka dansband för era slanten. Vi ska bombardera dig med frågor här. För vi är så himla intresserade av dansband. Ja, nu ska vi ta reda på allt. Ja, nu ska vi, nu är det verkligen dags. Någonting som jag har funderat mycket på, det är en vanlig dansbandskväll. Vi säger att ni ska spela i Veta, Folkets Park, Gamlegård säger vi. Om de har någon verksamhet, det har de kanske det. Men vi säger det. Ja. Vilken tid på kvällen dyker ni upp med bussen? När kommer ni till platsen när ni ska börja spela? En vanlig kväll säger vi. Hur tidigt innan spelningen är ni på plats? Det beror på hur långt vi har att köra. Jaha. Så det var inte så enkelt. Nej. Men 4-5 skulle jag säga. Ibland har man ju 70 mil till en spelning. Ibland har man 30 från dagen innan. Liksom. Mm. Så det beror på hur långt man har att köra. Sista sommaren vi spelade här nu, 2019 måste det ha varit, då fick vi punka på vägen. Vi skulle spela i Sundsvall på en raggarklubb där. Och vi kom inte för sent, men vi kom 40 minuter innan vi skulle börja spela. Så det är lite tajt. Ja. Men då har man ju suttit hela dagen så här, hur ska det här gå? Och så, sen var det något mer med bussen den dagen. Det var någon med generatorn också, så vi fick stanna och ladda också. Förutom den här punka-historien då. Så då blir man ju lite så här, hur ska det gå? Men vi hann. Okay. Det blev spelning den kvällen också. Så vi ställde väldigt sällan in. Men 4-5 på eftermiddagen kommer vi dit. Vi brukar ta ungefär ett par timmar på oss att packa upp i lugn och ro. Och gör ni det själva? Eller har ni det? Det är klart vi gör. Vi vill verkligen ta reda på allting här. Det är klart vi gör. Alla packar upp sina instrument. Jag har mikrofonen. Nej. Men det är tunga grejer också. Jo, det är tunga grejer, men de tyngsta grejerna får grabbarna ta. Men jag har hand om backdropen, alltså där längst bak, den fina Martinez-loggan hänger. Och ljuset kopplar jag också, ser till så det fungerar. Så det är min uppgift. Det är ganska bra uppdelat så att alla gör sin grej. Alla vet, det här är mina sladdar, det här är dina, det här är mitt ansvarsområde. Så att det går väldigt fort och systematiskt man väl. När man väl börjar. Just alla gör sina uppgifter. Och samma sak när man plockar ner. Då, så går det väldigt fort. Liksom. Ah. Det gör ju det. Om alla bara gör sina egna uppgifter. Och hur är det med käket och maten och sådär, funderar jag oftast på. Ja. Så här, vad äter man när man är ute på vägarna? Är det de här vägkrogarna? Eller blir det Donken och Max och hittar något dattan? Man försöker ju hitta så mycket bra vägkrogar man kan. Och det lär man sig ju till slut vart det är bra husmanskost. Och att idag är inget i närheten som vet. Men nu får man ju ta Makedonken. Eller så har man lite havregryn och vatten i bussen och mikrar lite gröt. Det gör jag ibland till frukost. Ja, det är skön du är. Och sen är det ju det vi pratar om, att jag blir aggressiv när jag inte får mat riktigt. Jag är till och med, köper ju med mig ibland, men dels då gröt. Men sen vet jag någon gång också, kaffe har vi i bussen för det är viktigt. Man måste kunna göra kaffe. Sen har jag köpt barnmatsburkar ibland som ligger och väntar på att nu får Sandra snart en så här sockerdipp och blir aggressiv. Då kan jag äta en sån. Okay. Inte så att de kommer med det här. Nej, men då måste det finnas någonting att äta. Så. För att helt plötsligt så förstår jag inte varför jag är så arg och irriterad på allt och alla. Och så gäller det att komma på att det är nog hungrig är jag. För jag har inte ätit. För det här med rutiner, det finns ju inga rutiner. Nej, det är att fundera på. Vad gör ni i bussen hela dagen? Man sitter med mobilen och paddan och man snackar och grejer. Men tiden går ganska fort i alla fall. Jo, men det gör den. Absolut. Det finns ju alltid någonting att göra. Och som sagt, vi jobbar ju med sociala medier och så. Så det tar ju sig. Men sen så kollar man ju mycket på serier. Lyssnar på poddar. Läser böcker kanske också. Så det blir ju en hel del dödtid också när man har långt att resa. Finns det bara en YouTube-kanal som man ska lyssna på och höra på? Och det är då Tombolan. Tombolan, alla dansbandsfantastiska. Exakt, Tombolan. Jag tänkte på det här med låtordningen. Är den spikad innan ni börjar spela oftast? Till 90% brukar vi spika den innan. Beroende, fast vi brukar se lite, vad är det för människor ikväll? Är det...
de allra äldsta, är det mitt emellan eller är det blandad publik eller de yngre, så lägger vi upp en repertoar som passar lite bättre. Att då, ja. Är det yngre så gillar de kanske att bugga lite snabbare bugga, men då slänger vi in som lite den här raggarspelningen där i Sundsvall som sa det passar med den gamla. Nej, men då liksom kan man dra på lite mer, köra lite mer, ja men radiodänger, alltså riktas lite mer modernt. Är det däremot den allra äldsta publiken, då kanske man tar fram Främling, släck alla ljus och led mig. Ja, men den spelar vi inte annars i vanliga fall. Mm. Bara för att vi ska försöka anpassa lite grann. Men det är bara en, det är bara en 5, 6, 7 låtar man anpassar. Liksom. Så blir det skruvat lite sådär till vilken publik man har framför sig. Mm. I den här dansbandsdokumentären Dansbandstjejer så kommer det ju fram att det finns olika publik vart man kommer någonstans i Sverige. Ja. Skåningarna, de vill ha lugnare låtar. Ja, det där är ju... ja där får man inte spela för snabbt, för då kallas man för buggband. Okay. Ja, men ni, ja, och det säger de fortfarande ibland, om ni är från Norrland, ni är ett sånt här buggband. Okay. Jaha, men jag vet inte ens vad det är för någonting. Det borde vara tvärtom. Ja, Norrland är lite seger, men nej. Konstigt. För vi spelar ju, alltså, det man gör en dansbandskväll är att man spelar 2 lugna låtar. Mm. Och sen spelar man 2 lite snabbare. Mm. Och sitter de alltid ihop? Igen. Så att ni det är en dans, är 2 låtar. Liksom. Ja, men alltså, ni har 2 låtar som är bestämda, att de här sitter alltid ihop? Ja, oftast har vi så. Ja. Det är enkelt, för då vet man direkt. För att de brukar vi inte presentera emellan, utan då klingar den ena ut och så börjar nästa direkt. Och då är det så här, vilken låt var det nu då? Så att det är ganska skönt när man har kört ganska många spelningar, så vet man så här, efter den här låten kommer den där låten. Nu kommer lite känslig fråga här när det gäller dansband. Ja. Det där med playback. Ja. Ni har ju till exempel inte någon basist, så det är förinspelat. Ja. Förstår. Men hur mycket mer är förinspelat? Alltså inte jättemycket mer. Det finns lite liksom syntslingor och sånt. Ja. Ligger ju på. Och det är, jag tycker inte att det är en känslig fråga alls. För det är ungefär som att säga till en snickare att nej, det är fusk, för du har ju en skruvdragare när du drar in en skruv. Varför gör du inte för hand? Det var bra. Ja, men det är lite samma grej. Liksom. Det här är ett hjälpmedel för oss. Att basist har vi ingen. Liksom. Och då, det är livebas som spelar. Det är vår förra klavkille. Han har lagt det mesta av basen. Så det är ändå en livebas. Och folk kommer fram, ni har ingen livebas. Jo, det har vi visst det. Men han står inte här ikväll. Han finns inte här. Nej, just han. Jag har också sett er live. Till exempel när du var bara med keyboardisten. Ja. Han spelar ju riktigt som en gud nästan. Ja, herregud, ja. Men grejen är ju den att alla spelar ju live. Mm. Det är också en sån missuppfattning. Att folk bara, de står där och låtsas. Nej, det gör vi inte. Mm. Pianisten, eller han klavkillen, han spelar. Och man har hört oss, som sagt, utan att han kan spela vad som helst. Mm. Våran gitarrist, han har spelat i över 40 år på heltid. Han kan spela vilken låt som helst. Han har också fått guldklav. Ja, exakt. Årets musiker 2019. Mm. Och Danne i bandet, han har spelat i Martinez i 95 och innan dess i andra band. Tror folk på riktigt att vi tycker det är kul att åka runt och skulle vi låtsas spela? Ja. Nej. Men vi har ju saker som fyller på liksom, som bas. Mm. Lite slinger som går lite sådär. Mm. För att folk vill att det ska låta på ett visst sätt idag. De vill helst att det ska låta som på skiva, fast det går inte när det är live. Liksom. Mm. Så att man fyller på lite bakgrunder. Liksom. Och det är bakgrunder. Mm. Mm. Vad har ni för speciella rutin? Har du någonting innan, som du alltid gör innan en spelning? Nej, det är väl det här vanliga liksom. På toaletten eller måste äta något speciellt eller nej, utan det är väl det här förberedelsen liksom, mentala förberedelsen inför kvällen, och den kommer ju automatiskt in när man sminkar sig och tar på sig sin prickiga klänning, och sen tar man gärna en kopp kaffe innan med allihopa samlas, och så går vi igenom hur kvällen ser ut och vad vi börjar med för låtar och sådär liksom. Men inga konstiga ritualer har vi inte för oss. Hur ser Martinez Rider ut? Pratar vi om. Alltså, har vi kinderägg och sådana saker? Eller, det är Polly! Det står i kontraktet. Ja, Polly, svenska folket, det gillar Någon gång la ju Dan ut på Facebook att det där var hans favoritgodis, och sen dess så får vi ju Polly-påsar uppkastade på scenen både nu och då. Okay, så att Polly äter vi väldigt mycket i bussen. Ja. Så har det blivit. Ja. Nej. Nej. Egentligen är inget. Vi vill ha något att dricka på scenen, vatten. Ja. Vill vi ha under kvällen.
Och gärna varm mat innan. Men det är inte alla gånger det finns varm mat heller. Nej. På plats. Är man besvärlig kanske man inte får nästa bokning. Om man håller på. Så kan det vara också. Beställer för mycket. Det är så kan det absolut vara. Så att... Beställer en smörgås för mycket, du får inte komma tillbaka nästa. Men då tar jag min barnmatsburk som jag har i bussen. Så det löser sig. Ta gröt för fan. Ja, exakt. Det är exakt så. Men hur är det med nervositet? Du är ju så pass rutinerad nu. Men innan du kliver upp på scenen, dunkar det till lite i magen i alla fall? Eller har du det släppt helt och hållet? Inte av nervositet en vanlig dansbandskväll. Utan då dunkar det nog till av så här att nu ska vi göra den här kvällen speciell. För att de här människorna som har kommit hit, de har betalat inträde för att ha en trevlig kväll och få dansa. Och då ska vi ge dem något alldeles speciellt ikväll. Mm. Så just mer att man taggar till. Men... Så det är all in varje gång? Ja, men man måste ge det bästa man kan just för den dagen, för de som är där. Mm. Och sen spelar det ingen roll om det är 50 personer eller om det är 300 personer. För att de som är där har kommit dit av en viss anledning liksom, för att ha en trevlig kväll. Men sen kan jag bli jättenervös när jag ska göra saker utanför den här Martinez komfortzonen. Alltså på Skansen till exempel. Till exempel. Ja, då kan jag vara jättenervös. För det här brukar inte jag göra. Och det här är inte min hemmaarena. Jag har inte killarna bredvid mig här som... Alltså, så. Då kan det vara jättejobbigt. Och nervöst. Vem är mest fåfäng i bandet? Ja, det är trummisen Danne. Jaha. Helt klart. Och han ser oerhört fitt ut när man tittar på honom. Han är väl lite ålder. Han är ju uppemot. Hur gammal är han egentligen? Ja, det vet jag inte om jag får avslöja här. Googla. Ja, precis. Nej, men han tränar, håller sig väldigt fit på gym och sådär. Och är väldigt mån av sitt utseende. Jag brukar skoja med att säga att han har mer spegeltid än mig. Han ser verkligen ut som inte mycket rynkor. Ja. Vem är mest fåfäng av oss två, tror jag? Vi får bjuda på den. Oj, det var svårt. Ja, men vi måste ju ha en lite svår fråga också. Jag tror det är du. Det stämmer mycket bra. Gör det? Ja, absolut. Jag struntar nästan. Vem som är brunast då på sommaren, det vet jag också. Ja. Solariet för 17. Ja, inga frågor på det. Nej. Alltså, vad trevligt vi har det. Du äter inte mycket god. Jag har inte gjort det. Nej, jag måste ta en liten poly. Tackar. Ja. Rösten, hur behåller du den varje dag? Ja. Eller för varje spelning? Du måste slita väldigt mycket när det gör. Ja, både ja och nej. Jag har ju haft förmånen att få gå på musikhögskola och på Folkis och lära mig från början. Fått mycket, ja, första året på musikhögskolan så gick jag ju klassisk sång. Man sjunger opera och så. Oj. Det vart lite fel igen. Jag fick fel sånglärare. Aha. Men det har jag haft jättemycket nytta av. Gamla Märta från Sjögista. Nej, förlåt. Aj, ja! Exakt så. Exakt så. Jag missade. Och här är du, Carmen och liknande. Jo, så att jag har mycket av den tekniken med mig. Och jag har fått med mig rätt teknik liksom från början. Så jag, peppar, brukar aldrig bli trött i rösten. Nej. Sen är det saker som påverkar om man har sovit dåligt. Det första som händer, så om ni är uppe och dygnar någon gång så vet ni att till slut blir man hes av att bara vara vaken. Mm. Så att jag måste ju sova mycket. Mm. Dricka mycket vatten, undvika alkohol och sånt där annat liksom som inte är bra. Men sömn och vatten och rätt teknik så kommer man väldigt, väldigt långt. Eller, det har... Hur lär man sig sova i en sån här buss som guppar när ni kör? Nej. Nej, speciellt inte om man är åkrädd. Det är ju svårt. Ja. Första åren i Martinez så sov jag nästan ingenting. För jag var vaken med den som körde på natten. Mm. Och så gick jag och la mig samtidigt. Och så var jag uppe på morgonen med den som körde på morgonen. Så jag sov nästan aldrig. För att jag var åkrädd. Och jag har fortfarande svårt. Speciellt under vinterhalvåret. Mm. När man ska sova och så dunkar det till lite. Eller någonting. Så man direkt säger, hur går det? Är det framme? Är du trött? Så att det är lite svårt. Ja. Så man får lära sig någonstans att sova när man kan.
Alltså när bussen står stilla. Har man en timme över någonstans liksom, innan spelningen eller så, så kan man ligga och sova då. Men man får försöka. Men alltså, du har ju en sån oerhört fin röst, och det säger jag inte för att, för att slicka röv på något sätt, som man säger. Nej, låter det. Nej, men ni, ja. Ja. Väldigt, väldigt fin röst. Ja. Och, men det är väldigt många timmar som ni sjunger på en, en dansbandskväll. Hur många timmar är det i snitt som ni kör? Snackar vi 4-5 timmar? En dansbandskväll är ju 4 timmar totalt. Ja. Först är det 2 timmar oftast en vanlig kväll. Sen har man en halvtimmes paus. Mm. Och sen kör man en och en halv timme till. Och då hinner man ungefär 56 låtar. Ja. Och Tommy i bandet, han avlastar ju mig lite grann. Eller han sjunger också, så blir det lite kontrast. Och han sjunger kanske 8... Ja, kanske 6-8 låtar själv. Och sen har vi några duetter. Ja, men så ungefär 50 låtar sjunger jag. Och då pratar vi alltså på en kväll. Sen åker Martinus vidare till nästa ställe. Ja. Dagen efter och sjunger 56 år. Nästa. Och nästa. Och nästa. Och nästa. Och nästa. Ja. Så God bless your stämband. Ja, så kan man ju lugnt säga. Jo, men vi sa det. Vi satt och diskuterade det ändå i bussen. Att vi är ju lite... Vi brukar jämföra oss med elitidrottsmän allihopa. Liksom att... det är ju en färskvara som man måste hålla igång. Mm. Och det märker man ju om man varit ledig en vecka bara. Så tar det ett par dagar innan det kommer igång igen. Aha. Det är bara jämföra det med Zlatan. Om man har varit ledig en vecka så går han in och spelar en match. Liksom. Då första matchen kanske inte går så bra, men sen funkar det bättre igen. Mm. Så ni kan gissa nu hur det kändes nu när jag inte sjungit jättemycket på 1,5 år. Och så gör man då känner man sig lite mör efteråt. Man är inte riktigt van. Nej, inga frågor på det här. Nej, så. Är du en sån här person som sjunger varje dag hemma i duschen och trallar när du städar och sådär, eller? Ja, trallar gör jag nog någon gång varje dag. Mm. Men inte sådär att jag, nu ska jag öva sång. Det, den grejen har kommit förbi ganska för länge sedan. Och du sjunger inte upp innan spelningar och sådär? Innan du ska ut på scenen, 10 minuter innan. La, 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 yeah. Jag borde göra det. Men det är lite sådär. Man ska inte göra som... Ja. Nej, det blir inte så. Det är klart att när jag har sångpedagog och sådär, så säger jag alltid till alla att man ska värma upp. Och det är samma sak med Zlatan där. Han ska inte gå in och spela en match utan att värma upp innan. Nej. För risken för skador är ju större. Mm. Men jag använder de första, det har ju blivit så att jag använder de första låtarna som uppsjungningslåtar, kan man säga. Det är Sandra Esper och Tommy Körberg som gör samma sak. Han använder sig av samma teknik. Ja. Jag tar dem detta för låtarna i början, va? Men det är exakt faktiskt så vi gör, att man lägger enkla låtar i början. Kör man någon rivstart någon kväll, ja, men då får man ju lalla upp sig lite för att det ska sitta från början. Så det är verkligen så. Ja. Ja. När det ändå är, man har 50 låtar på sig och visar att okej, den där första kanske ni tyckte det lät ouppvärmt. Ja, men det kommer... Vi har 49 till här ni kan lyssna på ikväll. Ja. Lite så. Nu kommer en härlig fråga som jag är väldigt nyfiken på. Okay. Och jag tror faktiskt att tittarna där hemma också är det. Ja. Och det är nämligen... Jag undrar, och jag tror att många tittare gör också, vad kostar det att boka Martinus för en kväll? Ja, det är lite olika. Ja, det här är väldigt intressant tycker jag. Ja, för det beror på vad det är för dag. Det beror på hur långt vi har till spelningen. Det beror på en massa saker. Mm. Men har man cirka mellan tummen och pekfingret kan jag säga... Mellan 30-35 tusen över så kan man boka oss en kväll. Mm. Okej. Okay. Är det Danne som sköter alla bokningar? Nej, vi har bokningsbolag. Ja. Jag tror att det ligger där. Ja. Jag har inte riktigt koll på det där. Men det är där någonstans vi försöker hålla oss. Mm. Sen ibland så är det uppåt, ibland är det neråt. Det är lite som sagt, det beror på... Men... Vi har ju en allsångskväll den 21. Nej. Blir man rik som dansbandssångerska? Nej, det blir man inte. Det är som vilket jobb som helst. Ja. Man klarar sig bra på det. Ja. Det funkar bra. Men nej, det är också en sån här myt som alla tror att... Ja, det är därför vi slår hål på myterna här. Eller inte. Ja, man är inte bäst i Sverige förstås. Då kanske man tjänar lite mer. Alltså det... Det är också det där tillgång och efterfrågan. Ska man
För någonstans måste ju också en dans gå runt. Just det. Mm. För att en arrangör ska kunna ha dans igen. Mm. Så måste den få över lite pengar och kunna betala ett gage. Mm. Och det är ganska enkel matematik då, hur många personer som måste komma på en dans för att det ska funka. Så att det har ju med det att göra också. Så att alla dansband som är på den här nivån, ja, men som spelar på heltid, att man försöker någonstans ligga ungefär på samma. Just för det. Att inte konkurrera ut varann heller. Liksom. Mm. Så. Mm. För den här hemska pandemin har gjort att en hel del dansband har tvingats lägga ner sin verksamhet helt och hållet. Så är det ju. Ja. Absolut. Visst. Och vi får ju se hur mycket dansband och ställen som finns kvar sen när dansen slår igång igen. Jag vet du någonting om när det riktigt drar igång igen? Nej. Nej, det är ingen som vet. Nej, det är ingen, som, det är vågar ingen som vet och ingen som vågar. Nej, det vågar man inte säga om riktigt. Utan det är ju... Vi får se. Här kommer en annan vågad fråga. Och jag tänkte fråga om dansbandsgroupies. Ja. Förekommer de? Vad har du att säga om det ämnet? Jag vet inte riktigt. Vi har ju dansbandsfans. Ja. Mm. Ja, som är väldigt hängivna. Mm. Har vi ju. Som följer oss i princip överallt där vi spelar. Mm. För det vet jag att Mattias är så nyfiken. Ja, och vi kanske har också lite fans som egentligen bara står och tittar på det så här. Ja, det har vi också. Ja, och gärna vill vara lite privata med er också. Så är det också, ja. Såklart. Ja. Jo, visst. Vi har en skara som brukar stå där framme och de har prickiga klänningar som jag. Ja. Och sen så, ja, som följer oss. Väldigt trogna fans. Mm. Och det är väldigt härligt. Mm. Och få känna att man har stöd från en publik. Att de gillar oss så mycket så de vill klä sig som mig. Och sjunga med i alla låtar. Och ja, få några minuter och prata med oss efter spelningen. Och så det är ju, det är, men det är ju sanningen. Utan era fans, då blir det ju inte mycket. Liksom. Ja. De reser runt hela land och rike. Ja. Det är fantastiskt. Alltså. Ja, det är det verkligen. Snacka om hängivenhet. Ja, det är verkligen det. Mm. Så det är otroligt fint. Och... Nej, de åker långa sträckor. Hur är stämningen mellan dansbanden då? Är det någon rivalitet liksom? Nej, det är också en sån där grej. Ja, det är också en liten myt som jag vet inte. Det kanske är det bland vissa band. Ingen aning. Jag tänker på om ni skulle åka till McDonald's och så sitter Lasse Stefans där. Mm. I sin de sitter på Max istället. Ja, nej, men alltså, skulle ni sätta er bredvid då och sitta och snacka? Det skulle jag göra. Ja. För det är tillfälligt att få träffa dem. För man träffar inte andra dansband så ofta. Vi är kollegor med varann, men vi träffas aldrig. Den enda gången man träffas är när man spelar tillsammans på båt eller på festivaler eller sådär. Ja. Så därför är det jättekul att om man är på ett matställe och ser en annan dansbandsbuss att oj vad roligt, då måste vi knacka på om de är här inne eller gå in och kolla om de sitter och äter och fråga hur de har det och vart de har varit och sådär. Det är jätteroligt. Det är fint att det inte finns någon konkurrens. Nej, men jag tycker inte att det gör det. Nej. Och det kanske också så här, ja, man kanske har känt så förr i tiden när man liksom varit på väg uppåt. Ja. Ja, ja. Och så nu när man känner att det funkar bra så vill man att det ska gå bra för alla band. För att vi sitter alla i samma båt. Mm. Och dansbandsbranschen kan inte drivas runt på ett eller två eller tre band bara. Utan det måste finnas många band för att det ska funka. Mm. Så det är klart man vill att det ska gå bra för alla. För du vet ju vilket hårt arbete det är för att ta sig ut dit ni befinner er idag. Exakt. Vad kul att du nämnde Lasse Stefans där. Mm. Mm. För Lasse Stefans är ju verkligen ett band som omges av rykten. Det kan man säga. Det är det. Och ett av ryktena är ju att efter spelningar så brukar det glida in lite damer till Olle Jönsson och göra honom glad. Var har du hört det? Var har du läst det någonstans? Eller av egen erfarenhet? Och nu är det lite nyfiken på, skulle det kunna ligga något rykte i någon sanning i det här ryktet egentligen? Det vet faktiskt inte jag. Jag har inte varit inne efter någon spelning. Det skulle kunna det. Rent hypotetiskt skulle det kunna. Ja. Antagligen, jag vet inte varför. Det ligger ju var kommer rykten ifrån, tänker jag. Vad har du hört det där? Flashback. Nej, men jag menar så här, det är väl ingen rök utan eld. Så att, jag vet faktiskt inte. Men är den busten guppar inte extra? Nej, det gör den faktiskt inte. Nej. Vad är det frågan? Jag sjunker lite lågt här. Nej, absolut inte. Nej. Vi brukar kalla oss för Pingstpastorbandet också. Vi håller oss väldigt... Pingstpastor, ja. Danne säger att vi är pingstpastorer i vårt band. Vi är duktiga och skötsamma. Håller tider, kommer spelar så länge vi ska. Vi packar ner, vi åker därifrån. Vi
Vi är väldigt ordentliga också. Ja, men det, det hedrar det. Ja. Lasse Stefans brukar man ju prata om att de spelar i en egen division när det är dansband. Men Sandra, nu vill jag ändå påstå att ni har uppnått samma division. Är man Sveriges bästa dansband, då spelar man ju där. Ni är ett av Sveriges mest bokade dansband, eller är ni det mest bokade bandet eller var innan pandemin så att säga? Ja, vi spelade ju mest av alla. Men Lasse Stefan är fortfarande en helt annan... Lasse Stefan är här uppe och sen kommer... Vi andra dansband här. Varför är det så då? Vad beror det på? Är det någonting i spelningarna som gör det? Ja, men det har ju blivit en folkrörelse det här med Lasse Stefans. Det är en hel, jag vet inte, men en hel country-rörelse. Om man tar en spelning med Lasse Stefans, då kommer 500 personer stå framför scenen med cowboyhattar och sjunga med i deras låtar. Mm. Och sen har vi några som dansar längst bak. Det är inte riktigt så för oss andra dansband liksom. Nej. De har ju mer, det är en blandad konsert och danskväll när de spelar. Det är något helt annat. Okej. Så det... Men ni är ju, ja, det tycker jag. Och jag kan säga med ganska säker källa att garsbilen är en helt annan. Mm. Med Lasse Stefans också än vi andra dansband. Ja. Mm. Så där går de kanske inte ens runt ställen när de bokar dem utan bara för att få... Nej, men det kommer ju mycket folk, gör det ju. Ja. Det gör ju det. Och det är många som står och bara lyssnar också. Och gärna konsumerar en öl och så också. Mm. Det är inte riktigt samma sak för oss andra dansband liksom. Mm. Jag tänkte på dansbandsmusik. Så har du haft en liten töntstämpel? Mm. Är det svårt att bli av med den? Sitter vi fortfarande? Som inte i dansbandsbranschen, men det är ju återigen det vi pratade om tidigare. För folk som inte har en inblick i dansbanden så tror de att vi kör Blue Hawaii varje kväll. Mm. Och leende guldbruna ögon. Mm. Förespelat och tia kvar. Ja, exakt. Och alltså folk vet inte. Ska jag säga bättre än så. För att dansbandsgenren är ju precis lika bred som rock. För det är vanligt att folk säger, jag lyssnar inte på dansband för jag tycker det är dåligt. Mm. Och då brukar jag säga det. Nej, men det är ungefär som att säga att jag lyssnar inte på rock för det är dåligt. Det finns ju någon rocklåt man gillar, eller hur? Ja. För det finns ganska många inriktningar inom rockgenren. Ja. Och det är samma sak inom dansband också. Det är bara att man inte kanske har nördat in sig i det. så man vet. Utan det man vet om, det är det man har hört på radion. Mm. Och det som är töntstämplat liksom. Mm. Det är det man vet om. Mm. Ja. När det är dans så är ofta mycket alkohol också inblandat i dansband. Du måste ju sett en hel del. Ja, det gör man. Det är mindre kul när det är alkohol inblandat. Ja, det är på gott och ont. Där ibland har man ganska roligt uppe på scenen. Mm. Och ibland så ser man ju saker som inte är helt okej heller. Mm. Med gubbar som tafsar på damer och sådär. Mm. Det är inte roligt, men då får man ju försöka. Och du får också kanske bland sådana här 60-60 kommentarer. Ja, herregud, ja det är... Ja, det måste finnas en hel del som kommer fram och groa i mun efter några bilar i kroppen och maler på. Ja, ja. Det är ju ganska tradigt ibland att vara så. Men det händer ju. Och det är, jag kan inte säga att det är en del av vårt jobb, men man är van vid det på något sätt. Men man får ju också någonstans bara sätta ner foten att det där är inte okej att säga. Liksom, att... Och så känner jag nog att ju äldre jag har blivit desto mer säger jag ifrån att det där är inte okej att säga. Som pastorn där. Jävla bra. Ja, men man måste, precis, man måste sätta och säga att det där inte, eller det där blev jag ledsen av när du sa nu. Varför är du tvungen att säga så där? Mm. Så, för att ibland så tänker man att hon som står där uppe på scenen, hon har en sköld, till henne kan man säga vad som helst nu. Skulle du säga att det där sker ofta eller är det inte var femte spelning eller något sånt där? Eller kan man det säga? Är inte så ofta. Inte så ofta, men det händer ju att det kommer någon och säger något dumt. Och ibland så handlar det om att de uttrycker sig bara klumpigt. De menar något snällt fast de säger något dumt. Eller att de bara vill ha kontakt och så vet de inte hur de ska söka kontakt och då säger de också något dumt. Sådär. Mm. Men människan är ju lite sån också att det kan komma fram 100 personer och säga något fint och så kommer det en och säger något dumt och det är den där en personen som man suger åt sig av. Exakt. Och de andra som har sagt så fina saker, det är bara ja, det försvann någonstans liksom. Så att det är väl också något man måste bli bättre på att sålla lite. Ja, precis som dig. Vi har ju gjort fantastiska spelningar genom åren och så är det någon som säger att till exempel High Chaparral där.
inte en ton rätt. Och då blir du alldeles galen. Mm. Nej, men det går jag på. Jag vet inte varför. Ja, men det är så ja. Faktiskt. Det är så lätt att ta till sig. Ja, det är ju det. Men också då, om någon säger så, inte en ton rätt. Mm. Då vet man ju att det är inte sant heller. Nej, det är inte för någon ton tar vi rätt. Exakt. Väldigt illa. Ja, men alltså, det är också det där hur mycket man ska ta åt sig eller inte. Ja. För jag kan tycka så här, har de någon substans i det de säger så där, då kan man ju ta åt sig lite grann. För att, ja, det kanske du har rätt i. Och då kan man bli ledsen för det. Men kommer någon och säger så där kan jag bli så här. Ja, han vet ju inte, eller hon vet ju inte vad den pratar om ändå, så jag lyssnar inte ens på det. Men jag är också lite så här realist när det kommer ja. Och överdriver att de är så bra, så förstår jag att det är så bra var det inte. Man får inte liksom ta åt sig allt. Och vi som håller på med musik, man får inte glömma det att vi är ju... Det vi håller på med, det är ju spetskompetens. Vi är ju otroligt musikaliska i jämförelse med den stora massan. Nu ska inte jag säga att människor är omusikaliska, det är inte det. Nej. Men vi har ju fingertoppkänsla och hör saker på ett helt annat sätt än vad en gemene man gör som kommer ut och dansar till exempel eller lyssnar till er. Mm. Så vi är ju de största kritikerna oftast. Vi själva är ju det. Liksom. Ja, att det där som jag tyckte blev en jättestor grej, det är ingen annan som har hört det ens. De har inte uppfattat det. Helt rätt. Ja. Helt rätt. Det får man inte glömma bort. Mm. På tal om att höra och se saker, jag vill återgå lite grann till det där när du står framför och sjunger så här. Mm. Då har du ju sett säkert en hel del genom åren. Har du några så här minne du kan dela med dig av? Det är klart att en hel del par har ju fötts, Dirty Fox och dansat loss och sådär. Ja. Har du något specifikt minne du vill dela oss? Här var svårt. Jag vet inte, men det händer ju så mycket roliga saker ibland som man har svårt att hålla sig för skratt. Alltså. Ja, det är bra. Det är inte bra. Nej, men fast för ett par år sedan här så var vi på en spelning och då var det ett par som blottade sig för oss. Det blev också konstigt. Båda två? Ja, det var jättekonstigt. Ja. Det var väldigt märkligt. Det var inte så att man skrattade om. Man blev mest chockad. Bara, vad gör de? Sådär. Och det var ju ändå på en dans där det inte var alkohol inblandat från de andra paren som dansade där. Så det var ju en nykter tillställning. Så det var jättemärkligt. Ja, de visade alldeles för mycket av sig själva framför oss. Sådär. Så det var någon... inte vi två. Nej, det var inte ni två. Det var det inte. Nej. Sen var vi på västkusten en gång och spelade. Och då kom det in, om det var ett par eller ett kompispar kanske det var. Och den ena var rullstolsbunden. Och så körde de sån här rullstolsdans. Och så tog han som körde världens sats över dansgolvet. Och körde och gjorde värsta sladden med den här rullstolen. Ja. Så det slutade med att han låg på golvet där. Och då vet man inte vart man ska titta, för de hade ju jättekul och de skrattade jättemycket båda två. Han låg där på golvet och kunde inte komma upp därifrån. Och, så, och då är det också så här svårt att får jag skratta nu eller inte, för det såg jätteroligt ut, men så vet man inte hur gick det egentligen. Men det hände så här konstiga, när det är så här oväntade saker så kan man ibland, och gärna om man är lite trött också, man har sovit lite dåligt och så här, och det räcker ju att titta på gitarristen och han blinkar till mig så kan man ju tappa det ibland och bara får man låtsas att man får en skrattattack eller en hostattack i micken så här. Det är mitt hemliga vapen när jag blir jätteskrattig ibland, men inte får skratta, då får jag låtsas att jag hostar en stund fast jag skrattar och så får jag fortsätta sjunga sen. Men det är mycket konstiga saker som man får konstiga associationer ibland liksom så där. Ni tillhör ju ett av Sveriges absolut mest bokade dansband. Och ni åker ut och spelar överallt. Och då är det ju så att ni kommer ju varandra väldigt, väldigt nära bandmedlemmarna. Ja. Det är oundvikligt. Det har ju vi också gjort. Jo, väldigt. Ja. Och då är det också oundvikligt att man inte hamnar i bråk med varandra. Ja. Och det jag funderar på, vad bråkar ni om? Vad blir ni förbannade på varandra för? När Sandra inte får mat. Ja, exakt. Nej, jag funderar på vad vi bråkar om. Jag kan inte riktigt minnas egentligen vad vi bråkar om. Men vi blir osams ibland och tycker olika. Det kan vara liksom att... Inget om låtordning eller utrustning. Ja, men vad som helst liksom. Att man går och gnabbar på varandra. För man blir ju som ett gift gammalt par ibland. Och har man då allihopa sovit dåligt, är lite stressade, så är det inte så långt ifrån att det ska hetta till liksom. Och,
att någon ska fräsa liksom åt varann. Men lika fort som att så går ju det över igen. För att, som sagt, det här är ju de människorna som jag umgås mer med än familjen hemma. Ja, det är klart att det är. Så att vi är ju väldigt nära varandra. Och det vet väl alla som lever i en familj. Att det, ibland kan man bli osams över skitsaker. Ja. Men väldigt, ofta så går det väldigt, väldigt bra. Vi har en bra kemi i bandet. Och det var ju en sak som jag kanske inte sa förut om. Varför vi vann en Grammis. Det är att vi trivs otroligt bra med varandra. Ja. Jag tror att det är ett framgångsrecept framför allt. Ja, för vi hade äran att få träffa Martin, ska vi säga, till tittarna när vi spelade på Birka för 2 år sedan. Ja. Och man slås av hur fantastiskt trevliga han är. Och det menar jag verkligen. Ja, ödmjuka människor, hela gänget. Och som sagt, en bra kemi. Ja, vi kommer så väldigt bra överens med varandra. Ni har en ung kille som spelar klavia. Ja, visst. Och så är det Danne och Tommy. Ja. Och de har ju spelat ihop i 100 år, känns det som, tror jag. Nej, men de måste ju också trivas otroligt bra ihop. För annars skulle ju... Och det är ju det här. Trivs man inte i ett band så lyser det igenom på scenen. Och så lyser det igenom till publiken till slut. Och så slutar de komma. Alltså du vet, det går inte att hålla på med någonting som man... Om det är några schismer i bandet eller så. Utan... Nej. Det ser publiken, tror jag. Så det är ju inte så konstigt att en del dansband har blivit upplösta genom åren i och med att man lever så nära på varandra. Nej. Det är ju sig själv egentligen. Ja, absolut. Visst är det så. Så att det är verkligen recept nummer 1. Se till att umgås och tycka om varandra. Då kommer det funka. Mm. Och när ni har gjort en spelning och sätter er i bussen och ska resa därifrån. Mm. Pratar ni om spelningen som ni precis har gjort någonting? Och säger, absolut. Ja, det var jävla kul det var ikväll i Västervik. Då. Vilken drag det var ikväll. Hur länge avhandlar ni det? En timme kanske sen så fokuserar vi på nästa spelning. Ja, men lite så. Det kan ju bero på vad som har hänt också. Har det hänt något speciellt så pratar man ju om det. Om låtar och där. Det blev ju lite knasigt i den där låten. Eller hörde ni mitt solo där ikväll? Eller vad det nu kan vara. Eller såg ni den där dansaren? Mm. Eller de där från... Som, de är ju egentligen från... Boden, hur kan de vara där nere ikväll? Alltså vad det nu är. Så pratar man ganska mycket om folket som har varit där, om hur kvällen har varit, hur arrangörerna har varit. Och, alltså vi recenserar ju hela kvällen såklart. Ja. Och våra egna prestationer också. Eller sådär, att ja, men vi kanske ska kolla på den där låten imorgon på soundcheck och se hur det verkligen är. För där har vi gjort fel nu i 3 spelningar i rad. Så ja, ni kan vara kritiska sådär mot honom. Absolut. Idag spelade du galet, Tommy, där på. Ja. Vad hände egentligen? Ja, och då kan man fråga det. För det är klart att han vet själv om att han har spelat galet. Så man behöver ju inte så påpeka det egentligen. För att... man har spelat de här låtarna så många gånger som man vet att... Men det kan vara lite roligt. Ibland tappar man text. Och, vad var det egentligen för text du sjöng där idag? För Tommy är mästare i bandet på att hitta på text. när han tappar texten så hittar han på något helt annat. Och det är så roligt ibland. Ja, men du själv, vilket minne du måste ha. För hur gör du med texterna? Har du någon padda bredvid ibland? Nej, du kör helt från ja. Jag kan ha text. Jag får ha det typ i 5 spelningar om det är en ny låt som jag aldrig sjungit förut. Då har jag bestämt sig. Ja, men 5 spelningar. Sen måste jag slänga undan den. Ja, det är otroligt. Och jag vet ju att det är sådär. Har man en perm med alla låtar... Så tittar man gärna fast man inte behöver. Ja, så är jag. Ja. Alltså, även om jag har kört 400 spelningar på vissa låtar. Så... Ja. Det är där vi ska jobba bort, har jag sagt. Utan har exakt. Istället. Och den där dagen när du glömmer permen. Mm. Fan, den är kvar där. Mm. Så kommer det funka ändå. Ja, och då är det bara att sluta använda den där permen. För det behövs oftast inte. Men det är ett tvivel i sig själv. Sen när man... Ja, och det är den där tryggheten. Att finns det och då vet jag att då står man där och smyglor fast man inte behöver. Så att då kan jag lägga all fokus istället på gästerna. Ja, det är imponerande att ha allting i huvudet. Det gillar jag. Ja. Mycket jobb som sagt att turnera runt och sådana saker. Men också i samband försöka släppa en skiva, tänker jag. Samtidigt som ni turnerar och så ska ni ibland in i studion. Ja. Och så bor ni inte på samma ställe. Nej. Det är väl det mest slitsamma kanske. Att samtidigt tillverka en skiva. Bubbelgum och hitta något annat. Ja, man får ju hitta liksom luckor i spelplanet. Då kan jag lägga sång och då kan du lägga det där. Alltså, gitarr och sådär. Att man får hitta luckor. Ja. Så får man lyssna in sig på låtarna innan. Och jag är ju Setson i Stockholm här och lägger sång. Och vi har hittat ett jättebra samarbete så vi vet ungefär hur lång tid en låt tar. Och kommer jag dit och är lite oförberedd, vi löser det på platsen då. För att vi har så bra samarbete när vi väl jobbar så det går fort och effektivt. Och
Han är ärlig mot mig och han är jättebra regissör. Och det är precis vad jag vill ha när jag ska lägga sånget. Och jag bara, nej, vi tar om det där. Ja. Alltså, vi tycker alltid likadant. Mm. Att blev det där inte bra så... Vi tycker alltid likadant. Mm. Så det är ganska bra. Ja, vad gött. Mm. Men vad är medaljens baksida då med att vara dansbandsångerska? Vad skulle du säga är det absolut tråkigaste med yrket? Mm. Det tycker jag nog är att missa saker. Man missar födelsedagar. Man missar bröllop. Man missar högtider med familjen. Mm. För att man är ute och spelar. Om vi ska se någonting negativt. Ja. Min kusins bröllop i Barcelona missade jag för att jag spelade i Nyköping för 35 personer. Mm. Ja. Mm. Hade det varit 350 personer den kvällen så hade det väl känts okej. Okay. Mm. Men om man vet att men där kommer din otroliga professionella sida. Det är de 35, de ska underhållas. Ja. De har betalat. De ska få absolut det bästa. Ja, och det var väl en av de spelningar jag har gjort i karriären, eller en av det, är den spelningen med allra minst deltagare i en publik, och det var 35 personer den kvällen. Och då känns det extra surt när man vet att jag hade kunnat vara, hade jag varit ledig ikväll så hade jag varit i Barcelona på bröllop. Det är förstås. Om vi vänder på det då, vad är det som är roligast? Ja, men det finns inte en sak. Nej. Tänk om vi skulle bjuda på den. Nej, för skulle man slå ut vad vi har per timme så är det inte mycket, många slantar alls. Då är det ett underbetalt jobb om det är alltså, per timme man är hemifrån och familjen. Så att, nej, det är absolut inte det. Utan det är ju den här drivkraften att få utöva sitt intresse. Att få sjunga, det är så himla roligt. Och jag får göra det på mitt jobb. Och sen att jag får träffa så mycket otroligt fina människor runt om i Sverige. Ser nya platser också. Det är otroligt härligt. Bjuda folk på en... Vi är avundsjuka. Det ska jag passa på att säga. Ja. Finns det möjligt för oss någon att få följa med på lite spelning så gör vi gärna det. Ja, men det får vi väl lösa. Det tycker jag. Skojigt. Vi kanske kan få spela triangeln. Ja. Vi kan lösa det. Vilket är Sveriges bästa dansband genom tiderna? Oj. Jag vet inte. Faktiskt. Men det är väl säkert Sven-Ingvars eller Vikingarna. Mm. Mm. Kanske. Eller Martinez. Eller Martinez. Eller kommer bli. Det finns många, många bra. Det med att du syr egna kläder. Mm. Scenkläder. Mm. Det är ju unikt för ert band. I och för sig Lena Philipsson. Men... Ja, precis. Det är lite Lena Philipsson. Ja. Ja. Nej, men det börjar ju... 50-60-tals. Ja, men det börjar med när jag skulle börja Martinez. Så hade jag precis köpt en sån här rockabilly-klänning. Ja. Jag tycker det är så snygg stil liksom, och det här underkjolarna, det blir sån effekt på det. Så. Så då tog jag kort på mig själv. Jag hade 3 prickiga klänningar såna. Och så sa jag till Danne, någon av de här funkar där för vi skulle ta en affischbild liksom. Ja, men det där blir ju skitbra liksom. Och sen så blev det bara liksom att... Ja, men prickiga klänningar blev väl min grej. Men sen då köpte jag några stycken. Och sen så slutade det med att jag står med en likadan som... För då har ju liksom det här spridit sig att jag har prickiga klänningar. Och de har ju köpt från samma nätbutiker som mig klänningar. Så det är exakt likadana klänningar. Hur många har du ungefär? Men nu har jag väl 40 stycken ungefär. Aha. Men det var då jag började sy mina klänningar. För då var det lite så att jag vill ha mina egna klänningar. Ni får gärna ha prickiga också, men det är jättetråkigt så när man möter någon. Så bara, vi har exakt likadan klänning. Så. Men nu blir mina då egen designare och egna... Jag köper ju mycket tyger när jag är ute och reser och sådär. Mm. Har jag gjort prickar, prickigt. Alltså, men sover du aldrig människa liksom, du turnerar och så ska du sy kläder när du är ledig eller? Ja, det är så det är. Har du symaskin i bussen? Nej, det är många som har frågat, men jag tror att det skulle bli många fastkörda fingrar där i ett gupp i vägen. Exakt. Så att, hur många sådana tar du med idag? Jag tänker om ni ska åka på det längsta till mig, hur många? Nej, men de flesta klänningarna hänger i garderoben i bussen för att när vi byggde inredningen i bussen med sängar och så, så att ni får göra som ni vill, men jag vill jättegärna ha en garderob liksom. Mm. Så jag fick en garderob så att, som är bara min, så att det där har jag mina klänningar i. Så att nästan alla är med på turné. Ja. Det längsta ni har åkt på turné, hur många dagar i sträck? Ja, jag sa ju här förut att 38 dagar vet jag att vi var ute på turné någon gång.
Men jag vet ju att någon sommar var jag iväg 3 månader. Då var jag iväg liksom 3 månader. Men då, jag tror jag var hemma 1 dygn på 3 månader någon gång. Men då spelar vi ju inte varje dag. Men då kanske det är 2-3 dagar ledigt uppe i Norrland. Ah. Och då är det ingen idé för mig att åka hem, sätta mig på ett tåg och sen upp igen. Någon gång har vi varit lediga någon dag i Norge liksom då. Mm. Det kommer lite sådana håldagar i turnén, men ingen idé att åka hem. Så att då vet jag att jag var borta i 3 månader en gång. Men, ja, så vi har gjort mycket långa turnéer. Ja. Blir det aldrig att man liksom känner att man är nära på att gå in i väggen? Eller sånt? Nej, inte så, men att man känner ju ändå då när man har varit borta så där länge att det är ganska skönt att komma hem. Och då vill man gärna komma hem, stänga igen dörren och så vill man inte träffa någon på en Nej. Vecka. Nej. Det är ganska skönt och inte någon musik gärna. Och så bara umgås med närmaste familjen verkligen liksom så. Mm. Det har aldrig blivit för mycket så med stress och det här berömda som Mattias var inne på, att man är för stressig, hjärtklappning och svårt att sova och sådana här grejer genom åren. Nej, inte i Martinus så känner jag väl inte att man håller på att bli utbränd så. Nej. Det är väl det där som ni säger, när man inte får sova ordentligt, då tar ju det energi, alltså på humöret, då blir man inte så rolig person. Om man känner att jag behöver hem och sova ett par dygn så blir jag normal igen. Ja. Det är väl det liksom, men inte annat att det var stressigt så, det kan jag inte påstå. Absolut nej. Inte, nej. Nej, för det är något roligt jobb och då blir man inte stressig på samma sätt. Nej, absolut nu inte. Nu kommer en djup fråga som jag tänkte ställa till dig och du får säga till om du inte vill svara på den, för det blir ganska djupt. För hösten 2013 så befinner du dig på en spelning också i Piteå. På hemvägen där så får du ett samtal där det helt enkelt visar sig att din pappa Tony har gått bort. Ja. Endast 58 år gammal i hjärtstopp. Ja. Och där är vi också lika, för min mamma gick också bort i ett hjärtstopp. Så jag vet hur det är att bara få det beskedet. Vad gjorde det beskedet med dig? Ja. Det var oerhört tufft att ha spelat och få den skiten kastat i ansiktet. Ja, exakt. Jag var, dels då så har man ju då, vad är det? Ja, men det är över 100... Ja, men det är, ja, vad säger... Säg att det är 140 mil hem eller någonting liksom. Och jag skulle egentligen åka till Göteborg och hälsat på några kompisar då. Det jag är glad för är att killarna i bandet var med och var i bussen liksom. För det är ju ändå, även om det inte är min familj, så är det de närmaste vännerna och arbetskamraterna, så att det ändå fanns stöd så att jag inte satt på ett tåg själv, för jag skulle åka tåg från Härnösand sen och hem. Men det var en väldigt lång resa hem kan jag säga, till familjen, för man ville ju bara hem då. Och så en overklighetskänsla såklart, att har det här verkligen hänt, jag tror de inte riktigt är hemma, så kändes det ju liksom lite grann. Men sen var jag hemma 3-4 dagar tror jag. Och vi var jätteledsna allihopa. Och det var jättetufft såklart. Men sen så känner man det liksom. Att nu har vi varit ledsna här 3-4 dagar i sträck. Jag tror att pappa vill att jag ska ut och spela igen. Alltså, ska jag sjukskriva mig nu? Eller vad ska hända nu? Ja. Jag tror att han älskade ju musik och dansbandsmusik. Och han tyckte det var så roligt att jag spelade i dansband. Han var ju stolt som en tung. Jag måste vara jättestolt över det. Ja, han ju uppleva min första skiva. Och den tvingade han på alla som han träffade. Underbart. Ja, sådär liksom. Så att alla, lyssna på det här nu. Det här är Sandra, hon sjunger så här. Så han var ju otroligt stolt. Även om han kanske inte sa det rakt ut till mig, så har jag ju fått höra och veta att han var det så. Och då kände jag någonstans att ja, ska jag sjukskriva mig som sagt? Eller? Så, att jag var nog väg att spela ganska snabbt igen. Liksom. Det var det? Ja. Du var inte speciellt länge hemma? Utan... Nej, det var jag inte. Nej. Det som var jobbigt då på spelningarna var ju när folk frågade hur är det? Och en dansbandsångerska, det finns inget utrymme för henne att säga att nej, idag är en dålig dag och jag är jätteledsen om min pappa har dött. Alltså, utan då svarar man automatiskt, ja det är bra. Kul att se dig också. Så. Och sen inuti så känns det något helt annorlunda. Liksom. Jo, jag känner igen det där. Ja, och så gör man ju i och för sig ganska ofta kanske. För att relationerna till danspubliken, man vill inte... Jag lägger ju inte över saker på dem, att har jag sovit dåligt så kanske jag inte säger det heller. Eller nej. Är jag förkyld eller står med feber på scenen så säger jag inte det heller. Liksom, utan det är bra. Mm.
Ja, vad kul att se er. Det ska bli en trevlig kväll, säger man alltid. Mm. I princip. Mm. Ja, om det inte är nära dansare liksom, som har blivit personliga vänner, då kan man ju säga hur det är. Men, så. Nej, så jag tycker att det var nog bra medicin för mig att åka ut och spela igen. Och som sagt så tänkte jag på att det är nog det pappa hade velat liksom. Klart han hade. Han är så himla stolt över dig. Alltså han sitter upp och kollar. Grammis! Ja. Dottern sitter här! Exakt. Och det kan jag väl känna är min stora sorg. Ja, det fick uppleva det. Mm. Att han inte fått uppleva de här sakerna. Inga frågor på det. Kan du känna din pappa närvarande sådär? Är du en sån person som kan känna? Nej, nej. Nej, jag är inte det. Nej, för du verkar en känsla, och då kan man ibland känna energi från andra håll. Nej, jag kan ibland känna att jag har mina två föräldrar är döda båda två. Så jag kan ibland känna att jag har dem vid min sida. Ja. Farsan säger, har du snackat för mycket? Nej, men, sådär, men du har inte den. Nej, inte så riktigt. Men jag tänker ju att han ofta ser. Klart, och hör. Alltså, han är ju med på danserna. Ja, så står ju och kollar exakt på det. Så tänker jag faktiskt. Mm. Sen så kan jag inte säga att jag känner det. Men jag tänker så. Och då blir det enklare på något sätt. Liksom. Förstår du. Ja. Jag tänkte att vi skulle backa till en annan fråga. Som vi tog ganska inledningsvis i programmet. Och det är ju frågan om mobbning. Ja. Jag har ju också varit utsatt 3 år, fruktansvärda år, på gymnasiet. Ja. Där jag var mobbad både psykiskt och fysiskt och utfrysning och allt det där. Mm. Och jag blev då erbjuden att gå i terapi. Mm. Men det gjorde inte jag. Jag har aldrig gjort det. Men du har gått i terapi. Mm. Men det var inte då i samband med det egentligen. Utan det var när jag kom hem från Göteborg där. Jag hade gjort en ganska dipp där på Göteborg. Mm. Jag vet när jag gick i skolan där så hade vi varsin mentor som vi skrev veckodagbok till. Liksom. Och han tyckte att jag hade väldigt mörka tankar om det mesta. Liksom så här att, hur mår du egentligen? Ja, men jag vet inte, jag mår bra, men jag tänker mycket på livet och saker och sådär. Och sen vet jag att det sista året jag bodde i Göteborg så tog jag tag i saken och tänkte att jag måste prata med någon. För jag har nog massa saker jag behöver reda ut i mitt liv som jag inte gjort liksom. Och som jag inte pratat med någon om. Och då vart jag mött i telefonen. Ja, är det kognitiv beteendeterapi eller är det... Och då, redan där så bara, jag vet inte, jag hör om en annan dag. Oh. Sen blev det inget mer av det där liksom. För jag vet väl inte vad jag söker för. Jag ringer för att jag mår dåligt. Mm. Så vet jag inte vilken form av terapi jag behöver. Det vet väl inte jag. Men sen så fortsatte jag plugga på Linköpings universitet. Jag flyttade ju från Göteborg till Linköping. Ja. Och där har de ett psykologprogram. Ja, och de sista års eleverna tar emot kunder. Så då hörde jag mig dit och fick komma. Så jag gick hos en tjej som gick sista året i ett helt år. Och det var ju helt fantastiskt. Det var det? Ja, det var det bästa jag gjort. Okay. Och jag kan säga att även om man inte har några problem så skulle nog alla må bra av att gå till en psykolog. Ja, det är intressant att du säger det. Ja, och det är inget man ska skämmas för heller. För det är så tabubelagt. Alltså så att, nej, men de som går till psykolog eller till terapeuter, det är de som är, oj, de är jättesjuka. Mm. Det behöver inte vara så. Det är bara en massa saker man behöver reda ut hos sig själv kanske. Och skapa nya tankebanor. Men jag var nog väldigt på gränsen till utbränd då. För att jag pluggade 150%, för jag gick ju så här kurser utöver mitt 100% studier. Ja. Jag spelade i coverband och så jobbade jag extra på IKEA. Så det var, och då vet jag att jag höll på att krascha där när det var en extra kurs för en kurs som handlar om barn med särskilda behov, och jag skulle skriva en liten uppsats i slutet på den kursen, och jag bara, jag klarar inte av det här, och jag satt och grät hos den här psykologen för att jag fick inte tiden att räcka ihop och orken till att göra det. Nej. Hon bara, men lyssna på dig själv, du hör ju. Du kan ju rada upp de här sakerna. Vem ska orka det? Du måste ju lära dig att säga nej. Och där kanske jag också lärde mig lite så hur man ska tänka och agera när det blir för mycket. Mm. Att man måste lära sig också säga nej
det saker. Man. Men jag tycker det är svårt. Alltså, jag har haft svårt för det i mitt liv. Utan man vill hoppa på det mesta och testa massa saker och göra. Mm. Och vara schysst och så. Men, ja, det går till en viss gräns till dess att man, som du säger, ja. Inte helt, man orkar inte längre. Nej, och så vill man gärna vara duktig också. Och jag fröken duktig. Fröken duktig med kontrollbehov som aldrig någonsin har missat en tenta. Eller så. Och helt plötsligt så kommer jag inte lämna in någonting i den där kursen. Nej. Som ändå jag hade anmält mig till frivilligt. Så det var liksom inget... Ja. Så det var ganska, det var väldigt lärorikt. Och sen privata saker. Alltså, prata om uppväxt, om familj, om mobbing. Och då kom ju det där mycket upp, liksom, om de högstadieåren, vad de har gjort med mig, liksom. Ser du likheten här med vårat program då? Det är lite som ett terapisamtal. Ja, men det är det verkligen. Vi kommer skicka en faktura sen. Ja, det låter bra det. Ja, ja. Vi ska gå över till lite lättsamma grejer nu. Vi ska gå över till lite snabbfrågor. Ja. Vi tar lite minhet på det. Men så. Ja, vad roligt. Vi har ju inte lika många fans som er. Nej. Men vi har ett par stycken som har skickat in lite frågor. Så att vi tar och blandar och ger lite grann åt dem. Ska vi se. Det var spännande. Det är kul att ha dig här. Jag har två lappar att välja på så vi ska hitta vilken som är rätt. Måste vara den. Ja. Favoritgodiset? Det var första frågan. Ja, förutom Polly så är det nog Fazer blå chokladkaka. Oj, så gott. Ja, det var choklad. Choklad. Har du någonsin blivit jagad av polisen? Nej. Aldrig. Nej, det har jag inte. Jag funderar för sig, min lilla systers kille är ju polis, som han har sprungit och jagat mig någon gång, men jag tror inte det faktiskt. Nej. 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 Ett av dina pinsammaste ögonblick i livet, kommer du ihåg det? Nej, jag vet, jag, det finns många säkert. Ett av dem är ju här nu. Ja, exakt. Nej. Nej, men det är väl när man har liksom sagt något jättedumt och så blir det fel och så misstolkar folk det. Eller, eller så. Den är inte så ofta kanske. Nej, jag tycker det är pinsamma situationer. Men nu för tiden så skrattar jag åt det istället för att tycka det är pinsamt. Och det får man bjuda på. Jag tycker du verkar ha en sån underbar humor, lite av det ironiska slaget. Och så här, man älskar jag. Det är ironi, det är härligt. Ja. Fortsätt med det. Absolut. När grät du senast? När jag grät senast? Ja. Ja, men det var i morse. I morse grät. Jag gråter jätteofta för jag är väldigt nära till mina känslor. Jag kan gråta för vad som helst. Jag höll på att gråta nyss när jag pratade om pappa till exempel. Och jag skäms inte för det längre. Förr så tyckte jag också det är bevis på svaghet. Mm. Nej, jag har nära till mina känslor. Jag grät i morse för att jag var så trött när jag skulle gå upp. Ja. Jag bara, jag ville inte gå upp. Mm. Så då kom det några tårar. Men sen gick det bra igen. Bra. Så att jag gråter lite varje dag faktiskt. Jag tror det är bra att släppa på den här behållaren. Ah, faktiskt. Så den inte blir för full. Måste tömma lite pipen. Mm. När grät du senast? Ja, det var länge sedan. Tyvärr. Jag har alldeles för stor behållare. Så. Ja, den är inte så full kanske. Är det? Nej. Om du fick välja mellan Kikki Danielsson eller Lotta Engberg? Det är svårt att välja. Det är svårt alltså. När jag var liten så var det nog Kikki Bra vibrationer mer än Fyra bugg. Ja. Om jag ska vara ärlig. Ja. Men det är ju fantastiska sångerskor båda två. Lotta Engberg har ju faktiskt träffat där när jag varit medverkad i Bingolotto och så. Aha, hon är otroligt trevlig. Kikki har nog faktiskt aldrig träffat. Lotta Engberg lägger in snusen och kör bara. Exakt så. Sveriges bästa sångerska just nu. Just nu? Oj. Du har ett bevis på att du är väldigt bra, men det måste finnas fler. Ja, men det är väl säkert. Molly Sandén är väl otroligt duktig. Till exempel. Jag är ganska dålig på populärmusik. Mm. För att det finns så mycket bra låtar och sen vet jag inte vem som har gjort vad. Du är absolut inte dålig. Molly Sandén är bra. Men Molly Sandén är väldigt duktig, till exempel. Bra. Finns det någon film du kan se om och igen utan att tröttna? Ja, men det är de här vanliga Dirty Dancing och Pretty Woman såklart. Det är ju... fantastiska filmer. Grease. Mm. Det är också bra. Musikaler. Alltså så det är, Grease, det är både kläderna och låtarna liksom, till exempel. Så det är väl fantastiskt. Har du någon gång i livet upplevt något övernaturligt? Du var väl lite inne på det förut. Jo, alltså jag har ju upplevt några sådana saker i mitt liv, men man tror ju inte på det själv sen efteråt liksom. Nej.
Det är ju lite det är sådana det saker. Som är intressant. Ja, så jag vet inte riktigt om jag har det eller inte. Men jag tror ju att jag har det ibland. Jag har ju varit med om att ha spökat en gång på ett... vi bodde på ett vandrarhem i Piteå. Ja, där var det spöken. Vi spelade i Piteå. Vi återkommer till Piteå väldigt ofta här. Men vi spelade där. Bodde på ett vandrarhem, vi fick var sitt rum. Och så fort jag kommer in i rummet och sätter mig så bara... Nej, nu måste jag nog gå och kolla vad de andra är. För jag vill inte vara här inne, jag vill gå ut. Så gick vi ut på stan, så skulle vi sova. Och jag fick inte en blund på hela natten. Jag kunde inte sova. Och jag brukar ju verkligen så här... När det är en säng som står på marken, som inte vibrerar i en buss... Då kan jag sova liksom. Men jag fick inte en blund på hela natten. Det var något konstigt. Ja. Så skulle vi spela där dagen efter. Så då började vi packa upp grejerna. Och då kommer arrangören. Varpå också är involverad i det här boendet vi bodde på. Han bara, ni vet väl att det spökar där på det här stället. Jaha, gör det det? Ja, fast det bara är ett rum. Så tar jag upp nyckeln. Jag gissar att det är rum 9 det spökar, eller? Ja. Det gör det. Okej. Okay. Ja, det är därför jag inte... Så natten efter så delade jag rum med Danne i bandet istället. För det var ju med två sängar. Så här. Då kunde jag sova, inga problem. Men mitt rum där, nummer 9, de sa som sagt, det spöka. Det var husfrun. Det har varit ett gammalt sjukhus. Och de berättade om en norsk familj där barnet hade sett en sjuksköterska som kom och knackade på och stod där och tittade på dem. Och nu får jag... Ja, det reser sig på armarna. Ja. Men alltså, då, jag kände ju bara att jag kan inte sova här. Jag såg inte någon sjuksköterska. Men ja, det var ju någonting som gjorde att jag inte kunde sova i alla fall. Det var jätteobehagligt i rummet att jag inte ville vara där. Just i det där rummet. Och så är det så roligt att de dagen efter säger att det är rummet det spökar i. Ja. Då kan du känna övernaturliga saker. Jag kan väl det, men det där är ju väldigt tydligt. För det där var väl tydligen allmänt känt. Då, eller att det inte första gången det har hänt. Så att, ja. Att ungarna är jag på frågan. Ja. Spännande historia också. Ja. Annie Lööf eller Ebba Busch? Ja, det var svårt. Men jag, Annie Lööf säger då. Jag tycker ändå att hon är... Ja. Bra retoriker. Ja. Öl eller vin? Vin. Vilka frågor. Har du någonsin rökt en cigarett? Ja, det har jag. Ja. Jag var rökare i 10 år och det är ju så här hemskt att säga nu. Är det sant? Ja, det trodde inte jag. Nej, Mellan vilka år var du där? Gymnasiet och framåt? Ja, jag började röka ungefär när man fick. Aha. Sen stod jag där på en båt, en finlandsbåt, en natt. Vi var där som husband, vilket betyder att vi spelade ju varje kväll i en veckas tid. I veckorna spelar vi dansband, på helgerna spelar vi som coverband. Ja. Och så står jag där och det ska vara lördagkväll och jag ska sjunga Highway to Hell och sådana låtar. Och jag har druckit öl, jag har rökt, ja men så. Efter spelningen, ja men så. Och jag har ingen röst kvar och känner att någonting måste jag ju göra. Och jag får sluta röka. Ja. För att behålla rösten. Ja. Och då slutar jag. Och så har du aldrig prövat igen? Nej. Eller jag har prövat någon gång, men det är ju inte gott. Nej. Nej. Sen börjar jag med sådana nikotinpulvergrejer. De har jag slutat med också nu. Men jag tycker det är lite... Det är tomt under läppen, så då tar jag lite papper och har. Så det är skitlöjligt att jag snusar papper nu för tiden. Aha. Ja. Så jag är ta Polly istället. Ja. Lagom storlek. Ja, en liten tuss med hushållspapper. Det är löjligt faktiskt att man inte kan sluta med det. Men det är gott. Eller jag vet inte. Nu ska du få en riktigt svår fråga att välja mellan det här. Perserkatt eller afghanhund? Vilken tar du med dig i bussen? Ja, den är inte så seriös den frågan. Den var svår det. Men en katt klarar sig lite mer själv får jag tänka då. Ja. Är inte perserkatterna, de måste hjälpa med tårkanalerna. Så jag håller upp dem överallt. Nej, jag vet inte. Jag kan inte... Afghanhundar är kivhundarna, de här som... Ja, de vill jag ta Polly, vet du. De kommer upp och bara dänga till dem på nosen. Jag vet inte vad som var bäst. Allting kommer kivhundarna. Ja, men ingen av dem om jag slipper. Ja. Det låter ju ganska dumt att säga att man, att säga att man inte är djurvän. Det är jag. Det är inte så. Jag vill inte plåga djur. Men jag är lite halvt allergisk mot djur. Så att, håller jag på och klappar och kliar så
ja, det kliar i ögonen. Mm. Så jag är inte jätteförtjust i djur av den anledningen. Och ändå uppvuxen på landet med mycket djur. Men jag blev allergisk när jag flyttade in till stan. Jaha, ja. Jättemärkligt. Ja, just det. Fick jag hösnuva och slutade tåla djur, så det var jättemärkligt faktiskt. Mm. Det blev väl för rent in i stan kanske. Mm. Ja. Flytta tillbaka till landet igen och skaffa en liten afghanhund. Ja. Alltså de är ju så söta. Du vet, det går runt med afghanhunden där. Djur kan vara så otroligt söta. Ja, det kan. Så. Men det är att jag inte vill klappa på dem för det börjar klia då liksom. Jag förstår det. Alltid när man träffar dig och sådär, Sandra, de gånger, om man tittar på tvn och spelar, så slås man ju av ditt otroliga leende och att du är en genuin människa. Det ska du ha en applåd för. Det finns inte så många genuina människor. Tack, men vad fint. Men hur ser dina mörka stunder ut i ditt liv? Vad liksom gör dig innerligt förbannad, förutom mobbning och sånt? Ja. Vad gör dig riktigt förbannad? Ja, men... Alltså det är väl såna där orättvisor när människor blir illa behandlade. Jag kan väl tycka att olika löner för samma arbeten. Mm. Alltså sådana saker. Mm. Ojämställdhet. Det kan väl göra mig riktigt förbannad, tror jag. Annars vet jag inte vad jag blir förbannad på. Nej, du är ju inte en person som kanske blir jättebra. Även om du är känslomänniska så... Ja, det är jag. Men jag bara funderar på vad jag kan bli riktigt... Vi spelar ju in här nu i fashionabla Djursholm. Ja. Med alla dess villor och bara ett stenkast härifrån så ligger ju Rinkeby. Ja. Och då är det ju lite andra ljud i skällan åt det hållet, så att säga. Och det är ju orättvisor. Det är väl någonting jag som jobbat som lärare, just det här att man inte får samma förutsättningar till samma utbildning. Nej. Sånt kan jag tycka är orättvist. Att alla, det ska inte spela någon roll vilken skola man går i Sverige, utan man ska få samma utbildning. Ja. Hur var du som lärare? Det måste jag grotta ner och se lite också. Var den här auktoritära, så tyst med dig, du sitter där. Eller var, ja, nu lugnar vi ner oss. Du kanske inte behövde vara så heller. Utan jag var nog alla sorter. Båda de där. Aha. Men framförallt var en inspirerande, så att man inte behöver vara den där som du säger. Ja. Men ibland så är det klart att man behöver vara den också. Men att eleverna inte ska känna att den där gamla tanten bara står och babblar och babblar. Utan känna med att hon kan lyssna på sån musik som vi lyssnar på också. Oj, vad häftigt ändå. Liksom, att bara stå och prata med femteklassare om Beatles. Utan man kanske måste prata om saker som de också är intresserade av också. Liksom. Mm. Saknar du den där tiden som lärare? Ja, men jag kan sakna den ibland. Absolut. Ah. Fast man saknar ju alla tider som har varit. Ja, ah, det gör man ju. Jag saknar att vara ute och spela. Ah. Men sen... Det kanske är ett yrke att falla tillbaka på sen. Jag tänker bara stå där framför eleverna och berätta om alla sina meriter. Jag har ju vunnit en Grammis. Och så mala på. Jag kan se det. Ja, 65 år och lärare tillbaka. Det är jag kan se det. Någon gång sitter där och gäspar bara Grammis. Vad är det? Vad gammal hon är. Nej, men du verkar vara en otrolig människokännare. Och då måste man vara för att vara en bra lärare, tror jag. Du kan känna av människor. Ja, det gäller väl att scanna av situationen och människorna. Mm. Och så är det ju i verkliga livet överallt, tycker jag. Som dansbandsångerska också. Ja, framförallt det. Ja. Och både som en grupp då, publiken, och individer som kommer fram också. Vad är den här ute efter? Ja. Vill den bara prata av sig lite nu, eller vad vill den liksom? Att man måste läsa av det liksom, lite grann sådär. Och det kommer ju ofta fram folk till dig och pratar om alla andra ting. Ja, det kan vara jag vill ha hjälp om den saken och sådär. Det kan vara vad som helst också. Så att man kommer nog väldigt nära in på livet. Jo, verkligen. Absolut. För några år sedan, Sandra, så blossade ju MeToo-rörelsen upp. Riktigt ordentligt. Mm. Och det är väldigt många som har liksom gått ut och sagt i skådespelaryrken och sådana saker. Att det förekommer sådana dumma grejer. Mm. Gör det även i dansbands... Har du varit utsatt för någonting eller sett med egna ögon att... Jo, men de har ju varit. Men inte av de närmaste kollegorna. Nej, nej, nej. Men absolut. Det har ju varit män som inte är trevliga på något sätt. Och man... Ja. Nej, men absolut. Arrangörer också. Inte arrangörer skulle jag nog inte, vad jag kan komma på. Det blir ju lätt sådär när det är en tjej i ett mansdominerat yrke. Att det blir lilla gumman och klappar rumpan. Alltså den mentaliteten lite grann. Och den är man ju...
det beror också på... Någonstans så känner jag också så här, är en 75-årig gubbe så tänker jag lite så att han vet inte bättre. Mm, nej. Så ibland så tar jag inte åt mig, men är det någon som är i min ålder lite äldre som borde veta bättre, då får man ju verkligen ryta ifrån och säga till att det där är inte okej liksom. Mm. Men sen kan det ju också vara att man hamnar i en ställnings, alltså som du säger, till exempel en bokare. Mm. Eller, eller en arrangör liksom, att man hamnar i en beroendeställning på en sån människa. Hur mycket kan man säga att, det är klart att man alltid ska säga ifrån, men det är ju också då att se till att man har sina bandmedlemmar med sig. Mm. Då är det ju en helt annan sak. Då blir det inte på samma sätt. Men det är likadant som när det kommer dansare, så kan de komma och säga elaka saker till mig. Att vi fan vad dåligt det var, eller vad som helst egentligen. Mm. Och sen så kommer Danne och sätter sig bredvid mig. Mm. Och den här personen står kvar. Då säger han inget elakt alls längre. Nej. Utan det är lite sådär att den där kvinnan ska vi trycka ner lite grann så. Det finns ju sån mentalitet bland en del män. Alltså de är ju väldigt få nu för tiden skulle jag säga. Det var ju 2017 när MeToo var som allra mest. Mm. Såg man någon skillnad efter det här? Hur upplever du det? Ja, men då var det ju nästan löjligt åt andra hållet. För när man träffar bandkollegor från andra band så här. Hej Sandra, rörare! Eller nej, man kanske inte får kramas nu. Mm. Ja, okej, nu har du liksom missuppfattat allt här. Mm. För en kram handlar inte om MeToo. Det är inte det, utan det är vilken intention du har med den liksom. Mm. Men säger du så där så har du absolut inte förstått vad det handlar om liksom. Kan jag tycka då. Så att, men sådana saker då istället att... Men dansbandsbranschen har lite att jobba på fortfarande i det här fallet, skulle du säga i alla fall. Någon slags... Fast det har väl alla yrken som är väldigt mansdominerade, där det bara är ett fåtal tjejer. Det blir ju oftast en viss jargong. Liksom, kan jag tänka det är bra mig. Att du går i bräschen och säger ifrån. För att det finns en del yngre dansbandsångare som inte har den statusen eller kraften att våga säga ifrån. Nej, men det är aldrig okej. Okay. Nej. Det är aldrig okej. Okay, liksom, så. Så det är nej. Det är bra, vi säger nej på den punkten. Nej. Skärp er. Det är gudskivan. Vad är det som gör dig lycklig då? Så här, vad är lycka för dig? Jo, men det är väl att alla runt omkring i den närmaste sfären ska få må bra. Och ha hälsan och att man får göra det man vill. Ja. Det är väl lycka. Helt pengar. Ja. Nej, men så. Det är väl det viktigaste av allt, att alla får ha hälsan och vara glad och bra. Det måste bli en spännande upplevelse. Vi gratulerar. Ja, tack. Tack. Ja, det känns otroligt lyckosamt och inte alla förunnat att få, få vara med om det, att få bli förälder. Mm. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Det kommer gå toppenbra och då får du lite välförtjänt ledighet naturligtvis också från Martinez med en grammis i handen. Kan ja, visst. Amma och samtidigt tänka. Exakt, det är perfekt det. Nej, men det känns jättekul. Jag har ju hela tiden innan på något sätt sagt att jag har valt bort barn för min karriär. Mm. Mm. Och det hade jag nog fortfarande gjort om inte corona hade kommit. För helt plötsligt så har corona gjort att man har varit tvungen att anpassa sig till ett liv hemma. Mm. Och då inse hur bekvämt man har det. Att ja, får sova i min säng varje natt och ha rutiner och så här. Och ett sånt här svenssonliv så känns det naturligt att skaffa barn. Mm. Hade jag varit ute på vägarna och fortsatt rulla så hade det nog inte varit ett alternativ fortfarande. Eller så. Men nu bara kändes det så otroligt rätt och så. Så det är ju ett öde, jättekul. Corona. Ja, och i vissa fall så skapar det positiva delar också. Absolut. Stort himla grattis. Ja, tack så mycket. Du har ju en aura kring dig som gör att man blir lugn, måste jag säga. Är det så? Ja, det är en underbart skön känsla du utstrålar. Vad fint, det är många som säger det, att jag är lugn. Känslor känns inte alltid på insidan, men det är bra att jag är strålad. Nu ska vi få se om Sandra är lugn och vi ska utsätta dig för en liten utmaning. Oj då. Pulsen höjs. Ja. Min vignetten kommer. Jaha, skål där hemma. Och vi tar en faktiskt sån här, för det kan vi behöva. Nu ska det bli
Sandra Esberg är ju ett proffs på dansbandsmusik, så den här utmaningen tror jag att det blir ganska enkel för henne. Nu är det så här, Sandra. Du kommer få höra 6 stycken dansbandsintron. Mycket kända sådana. Okej. Nu vill vi att du ska ta både gruppen och vad heter låten. Du får ju skämmas om jag inte kan det här nu. Ja, precis. Mm. Och det är 4 rätt som vi vill att Sandra ska ha. För att hon ska bli godkänd. Okej. För då får hon ta hela Polly. Skålen. Det var bra. Vad händer om hon inte klarar det då? Ja, exakt. Ja, vad är det för straff? Får hon lukta på Micke bildprocentens tåbira som stinker den där. Okej. Ja, det är en bra deal. Nu kör vi. Tack. Vill du trycka? Du hade fått tryckt någon. Ja, tack så hjärtligt. Första låten, mycket enkel. Och vi kan gärna sjunga lite på den här också. Ja, jag får inte säga direkt alltså. Jo, det får du gärna, men vi kan sjunga lite om vi vill. Om vi får feeling så drar vi. Den här kommer. Den här. Det är Olle, det här. Jaha. Eller? Vi skulle inte sjunga. Du försvann som en vind, tårar föll från min kind. Kvar fanns ingenting utom din ring. Allt lämnade kvar. Ja. Du försvann som en vind. Det där var... Men jag... det där är inte säkert att det där var Lasse Stefans. Jag har ju hört honom sjunga den. Det kan ju varit Ingmar Nordströms till exempel. Du får den igen, bara för att jag tycker så mycket om dig. Hej! Är det originalet? Originalet? Ja, det var originalet. Är det originalet? Bum, bum, bum. Det var rätt mycket saxofon där också. Du var inne på du har helt rätt. Ja. Så vi Lasse Stefans med Du försvann som en ring. Ja. Sandra ett rätt. Ja. Öronen är inget fel på. Lite lätt den där. Den här är ruggigt enkel faktiskt. Mm-hmm. Jag vet inte varför jag var så himla snäll. Okej. Okay. Gud enkel. Leende guldbruna ögon har jag förälskat. Ja, men den var det ju. Men vem är det som sjunger? Vilken grupp är det? Ja, men det där var jag väl... Spelar. Där är ju Vikingarna, men det är ju innan Christer Sjögren och då heter han ju... Ja, men du är i gruppen. Du får rätt. Du är lugnt. Det är inga problem. Det är 2 rätt där. Han, Vad heter han? Stefan Borsch? Ja, exakt. För sen heter Stefan Borsch. Skaffa han ett eget dansband. Liten fiskehamn. Ja. Fansen. Ja. Nej, men 2 rätt av 2 möjliga. Det kommer 3. Det här är ju riktigt. Nej, men du har ju glömt att ta bort rösten på slutet. Det blir för enkelt. Ja. Hon sitter och funderar nog. Ja, men det var Sven Ingvars. Nej, jag vet inte vad det var. Nej, det där vet jag faktiskt inte vad det var. För jag hör en gång till. Jag känner igen det, men... Du har lekt med mig en kort stund. Du har... Dra ditt peppan växer. Ja, det stämmer. Ja. Men vem var det som spelade den? Jag tänkte säga att det var Stefan Borsch. Men det var det inte då. Mm. Det här är så gammal dansbandsmusik. Ju. Ja, eller gammal är det ju inte, men... Du har någon annan i Sten och Stanley kanske. Men alltså hon är ju grym. Var det? Det är Sten och Stanley. Var det? Det är Sten och Stanley. Jag måste tänka lite. Jag är lite slö idag, känner jag hjärnan här. Mm. 1, 2, 3 rätt. Nu behöver Sandra ett rätt för att vara godkänd. Och det kommer nog här. Ja, det här är lätt. Det är Carina med Lars Christers. Det var enkelt. Enklare tog. Ja, det var det. Okej då. 4 gamla kompisar på väg. Nu har du chans att bli lera då. Okay. Jo, men det där var lätt. Det är så här va. Om Sandra tar alla 6 rätt så är hon den enda gästen som har lyckats med den här introtävlingen som vi har. Sanna Nilsen gjorde vi samma sak med Allsånger. Ja. Jag tror hon hade 1 rätt. Nej, det var så innan man... Ja, vi hjälpte henne bara. Ja, vi hjälpte. Men nu ska vi se. Här går riktigt bra. Du ringde från Flen, Grönvalls. Åh, det stämmer! Det är snabbt. Den här har jag sjungit med många gånger. Det är ingen som låter som ni spelar på innan. Nej, det har vi inte gjort. Men här sjöng vi hemma när vi var små, för vi tyckte den var så rolig. Den här låten är ju verkligen en bugglåt. Alltså. Ja. Jo, men Grönvalls är ändå... Spelar de fortfarande Grönvalsarna? Alltså, de är återuppstått nu och gör ett par spelningar per år. Sådär. Mm. Eller gjorde de innan corona, vet jag. Och...
Monia Sjöström där. Hon är ju legendarisk dansbandssångerska. Ja, det är hon. Ja. Och nu kommer vi fram till den sjätte låten. Och nu blir det nog svårast. Den här låten lite som alla dansbandslåtar faktiskt, måste jag säga. Okej då. Och i alla fall av det äldre gardet. Nu kommer den. Ta den igen, för den är, alltså, jag älskar den här. Alla låter så här. Det är en han, vad kan man säga. Hade min sambo varit här nu, hade han kunnat det? För han är förskräckligt duktig på sånt här. Okay. På dansband just. Ja. Han har väldigt ljus röst. Ja, men då är det Thorleifs. Jajamensan, nu kommer tårarna igen. Ja, nej, den fick jag inte rätt på. Jag säger att jag inte fick rätt på det. Kan du träffa Thorleifs innan han... absolut. Väldigt fin. Mm. Alla säger samma sak om honom. En genuin människa. Ja, verkligen alltså. Sandra Esberg, 6 stycken. Ja, 5,5. Det hjälpte till ett bra. Det hjälpte till. Så 5,5, men absolut. Ja. Klart godkänt. Tack. Polly Ledinsen. Vi ska börja nu, Sandra, och runda av lite terapisamtalet. Underbara samtalet. Ja, verkligen. Hur ser den närmsta framtiden ut för dig här nu då? Ja, det vet jag ju inte riktigt heller. Nej. Alltså, vi vet ju inte igen när vi ska spela. Vi har ju några spelningar på båt nu framöver faktiskt i september, oktober med Martinez. Mm. Och det kan ju bli för sittande publik, det vet vi inte riktigt. Det är lite sådana små grejer på gång. Sen ska jag väl fortsätta jobba så länge jag orkar med mina andra 2 jobb. Så det är dags att vara lite ledig. Ja. Vid jul ungefär, eller i början av december ska ju, om allt går som det ska, den här lilla bebisen komma. Ja. Så att, sen kommer jag fullt upp, tror jag. Det kommer definitivt då. Då är det ledigt i 6 månader ungefär. Ja, ungefär. Vi pratar så i bandet lite. Att vi börjar väl vara ledig i ett halvår. Så vi ser hur det känns och hur det funkar. Och så sen. Har ni hittat någon ersättare? Vi håller väl på att kolla på lite alternativ. Vem som ska hoppa in så länge. Ja. Vi får väl se vem det blir. Min lilla syster hoppade ju in då när jag var med på Allsång på Skansen. Så spelade hon med bandet. Jaha. Men hon har ju småbarn själv, så det är inte så lätt för henne att hoppa in. Också är det ett jobb. Sångerska alltså. Ja. Aha. Men dryftade jag här med min stora syster häromdagen, så vi får se. Hon var intresserad, men jag vet inte, hon brukar inte sjunga så mycket, men hon var intresserad i alla fall. Vad coolt. Ja, det hade varit något. Ja, vi får se. Det har varit så himla roligt att få träffa dig, Sandra, för att en mer genuinare människa än dig, det får man leta verkligen efter alltså. Tack, det har varit så himla roligt att vara här också. Jo, tack och prata med er. Ja, jag är väldigt tacksam för att du har bjudit på dig själv och tagit tid. Och... ja, det gör jag så gärna. Väldigt bra i svaren också. Vi har haft djupa samtalsämnen under den här härliga, fantastiska intervju. Ja, vi har avhandlat mycket saker. Jag är så himla glad att du kom in. Tusen tack för att du gästade oss. Tack så mycket själva. Det var himla roligt. Och tusen tack säger vi till våran huvudsponsor för alla våra program, KCA Media. Precis, och jag vill också passa på att tacka alla våra tittare som är med oss. Och jag ser det som självklart att ni också prenumererar. Det vore trevligt om ni inte gör det, så gör det nu. Jajamensan, så inte ni missar kommande sändningar också, för vi kommer ju hålla på länge, höll jag på att säga nu. Men det kommer vi, vissa av oss, inte göra. Jag kommer sitta bakom istället och du kommer framför kameran. Nästa program är det sista programmet som du kommer göra. Ja, visst. I alla fall framför kameran. Ja, precis. För en stund i alla fall. Man måste våga sig ut och simma lite ibland också. Våga sig bort då? Kanske gå på buggkurs. Jaha, nya grejer. Jag vet aldrig. Jag tycker vi gör så här, Mattias. Vi ger en rungande varm applåd för Sandra Esberg. Tack. Underbara gäst. Tack. Och vi brukar alltid göra så här när intervjuerna ska avslutas. Att vi dansar ut från studion. Jaha, Och nu är det bara att släppa alla hämningar och köra. Ja, absolut. Skit hur det ser ut. Där. Vi bara kör helt enkelt. Tusen tack för att ni tittade. Och tusen tack återigen, Sandra. Tack. Oh, yeah. Ja!
En inspiratörskärna till Sandra. Ja, dansar vi ut du också? Kom igen nu. Det går bra. Alla stjärnor lyser upp i natt. Får vi se lite vad slänger hon här? Jajamensan, Sverige. Här sitter vi, jag och Mattias, efter ett underbart program. Vi hade höga förväntningar på det här programmet. Och det kändes ju som att alla förväntningar infriades ordentligt. Vi har pratat väldigt mycket dansband och det gillar vi båda två. Jajamän. Vilken kvinna det var! Alltså, ja, otroligt. Ja. Och någonting annat som är otroligt var väl ändå att vi gjorde det här live. Ja, men det brukar vi göra. Vi brukar faktiskt inte gå in och redigera och ta bort saker efteråt. Det har hänt vi någon gång att det har varit någon missöde och då har vi klippt. Men annars brukar vi köra live. Och det är den här formen vi ska fortsätta med. Att vi har en bildproducent som sitter och klipper helt enkelt. Ja, och på tal om att fortsätta, nästa program blir ju program nummer 15 och alla tittare, då blir det Mattias sista program. Ja, jag känner att det tar lite för mycket tid just nu. Det finns andra projekt också jag vill satsa på, men jag kommer vara med dig bakom kameran i alla fall. Så får du fortsätta framför. Och det blir oerhört glada. Ja. Och någonting annat som vi är jätteglada för, det är ju våran huvudsponsor KCA Media. KCA Media är ju företaget som hjälper alla små och medelstora företag att synas i alla de här sociala medierna, att få hjälp och komma högt upp i Google-sökningar och allt möjligt, och det är så himla viktigt, och det de gör det för ett bra peng också. Ja, utan er KCA Media så skulle vi inte kunna sända denna fantastiska YouTube-kanal. Och jag kan nu glädjande nog säga till er att vi har gäster bokade ända in i decembermörkret. Oj, oj. Så även om du inte kommer sitta nu kanske i fåtöljen i framtiden, ja, så kommer kanalen att leva kvar. Det är underbart. Det är kul. Det glädjer mig. Tusen tack till alla som tittar på det här programmet. Lova nu att prenumerera så ni inte missar kommande program. Mm. Ja, då säger vi väl tack och bock för den här gången. Tack, och vi ses igen.